sändning av Session med Henrik. Det beklagar den lilla förseningen. Det är nämligen så att Jimmy Åkesson är en mycket upptagen man och flyget var sent. Men nu är han här, så att nu kan vi rulla vignetten. Då vill jag börja med att hälsa kvällens gäster till den här sessionen. Välkomna hit. Jimmy Åkesson. Tack. Du behöver väl ingen närmare presentation egentligen? Nej, kanske inte. Partiledare för Sverigedemokraterna. Och sedan så har vi Jan Emanuel. Du är, ja, utöver att du jobbar som entreprenör, så är du dessutom vad man skulle... Du beskriver ju dig själv som konservativ vänster. Jag skulle säga så här, intern opposition i socialdemokratin. Funkar den beskrivningen? Ja, så skulle man nog kunna säga. Jag tror att det, partiet har ju tidigare sagt, så ska man säga att vi är alltid i opposition mot orättvisor. Och den delen brukar jag hålla i. Och om man då, ja, jag brukar säga om jag står för socialdemokratin. Om partiet någon gång då och då går vilse, så står jag still och så hoppas man på att partiet kommer tillbaka. Mm. Och det är ju lite därför vi tänkte oss att den här konstellationen skulle bli lite intressant. Jag har ju brandat det här så här. En sosse, en libertarian och en sverigedemokrat. Det låter som början på en så här vits. Walks into a bar och vad händer sen? Eller what could possibly go wrong? Men vi är här lite grann för att diskutera Sverige. Vi har kallat det här för ett Sverigesamtal. Och Sverige står inför ett helt gäng olika typer av utmaningar. Och där kan vi ha olika perspektiv. Jag tänkte att vi skulle börja med att bara diskutera. Jag tänkte inleda med ett citat av Thomas Jefferson. Och det är så här. They that can give up essential liberty to obtain a little temporary safety deserve neither liberty nor safety. Alltså den som är beredd att ge upp sin frihet för trygghet förtjänar egentligen varken eller. Och det här vill jag ha som en ingång för en diskussion om balansen mellan frihet och trygghet är ju på inget sätt enkel. Jimmy Åkesson, får jag citera mig själv? Kör. Nej, men jag vet, jag tog upp det här i många Almedalstal, men i ett Almedalstal så tog jag upp just den här balansen mellan trygghet och frihet och konstaterar väl då ur mitt perspektiv att utan trygghet så saknar friheten egentligen något värde. Och det är väl min ingång i det, att det är klart att man kan sträva efter individuell frihet och man ska få göra som man vill och så vidare, men kan inte samhället garantera din trygghet så saknar den frihet som du har egentligen värde, för du kan aldrig känna dig trygg och då är du heller aldrig fri. Samtidigt gäller det omvända såklart, också. Såklart. Att din trygghet är inte värd någonting om du inte heller har någon frihet. Som socialdemokrat då, det känns ju som att socialdemokratin sätter tryggheten väldigt högt. Vad har du för perspektiv på balansen mellan trygghet och frihet? Jag skulle säga att socialdemokratins essens är just trygghet. Tryggheten att inte vara nojig för att bli sjuk. Man vet att det finns någon som tar hand om en. Att inte vara orolig för att bli gammal, för att man vet att det finns någonting där också. Och att man vågar gå ut på gator och torg. Det är ju liksom det som är själva grunden för samhället. När det kommer till en balans så det är ju där det komplicerade kommer. Och jag skulle säga att jag lutar nog mer åt mer trygghet än mer frihet just under de, på samma tänk ungefär, att vad skulle du göra om man ser sig att alla får gå ut på gatan hur mycket ni vill, men ni kommer bli skjutna. Det är som när man säger att titta vilket fantastiskt samhälle vi har, vi har jättemycket olika saker i hyllorna som du kan köpa, men jag har inga stålar, vad ska jag köpa? Det är väldigt bra. Det kan vara fint att prata om tryggheten eller om friheten och att det måste vara så fritt som det bara går. Men när det kommer till realiteten så måste man också kunna få finnas och fungera i samhället. Mm. Det låter som ni har lite konsensus på i den här
diskussionen om friheten och tryggheten. Jag vill bolla upp det med en annan problematisering då. Och det är ju så att all makt som man ger till statsmakten, den tillkommer ju också alla framtida meningsmotståndare som får tillträde till regeringsmakten. Hur ser du på det, Jimmy? Men samtidigt har du ju en grundlag eller en konstitution som någonstans ska vara mer bestående än den vanliga lagen och som någonstans ska garantera att man inte kan missbruka sina maktbefogenheter hur mycket som helst. Så det är viktigt att man gör den distinktionen ändå. Jag är inte särskilt orolig egentligen för det. Jag tror att vi har... Alltså det beror på vad det är för typ av samhälle vi pratar om. Sverige är ju ett gammalt land som har växt fram liksom organiskt i generationer. Med ett ganska högt socialt kapital, hög grad av mellanmänsklig tillit. Även om det där är ja, genom politiska beslut som Jan Emanuels parti har fattat genom åren och så är det tyvärr på väg i fel riktning. Men det finns fortfarande väldigt hög grad av det här starka sociala kapitalet. Och då är risken för den typen av liksom framtida maktmissbruk ganska liten ändå. För att man är ganska överens i grunden om spelregler och sådana saker. Så att jag, ur ett svenskt perspektiv är jag inte så orolig för den konflikten. Nej, men om vi ska prata om Jan Emanuel, ditt parti här. Liksom. Jag har ju läst det här så här, eftersom jag är lite politisk nörd. Så att när Socialdemokraterna lämnade över regeringsmakten till de borgerliga då, i mitten på 70-talet så då fick de ett tomt kansli. De hade destruerat alla papper och allting. De betraktade praktiskt taget som en statskupp då att regeringen bytte eftersom de haft så långt maktinnehav. Ser du några problem med, eller rättare sagt, ser du inga problem som socialdemokrat med att ge statsmakten de här väldigt biffiga musklerna för att reglera individens liv om man sen förlorar makten till någon annan? Det ligger ju som sagt inbyggt i systemet att även om det skulle bli någon, säg att vi skulle tilldela makten till några fullständiga tokstollar under en mandatperiod, så får man ju någonstans hoppas att folket under 4 år märker att de här människorna är ju fullständiga tokstollar. Och det är också därför man har begränsat makten, så att du behöver ett par mandatperioder för att göra en rejäl förändring som skulle ge sig på individernas frihet. Så jag tror att det finns ett inbyggd trygghet i just det svenska systemet. Utan jag säger snarare problematiken just nu, det är ju att samhället inte har muskler. Och om det finns några, säg så här, samhället kanske har muskler men vi vägrar ju visa dem. Ja, det är en intressant fråga och tack för den här segwayen in då i vårt första riktiga ämne där jag tänkte vi skulle prata om välfärden. Och nu citerar jag en av era gamla aktivister här som vi snackade om förra gången du och jag satt och samtalade. Ett ordstäd som tillskrivs aktivisten August Palm. Och då är det så här, jag gillar att du kan aktivist. Gör din plikt, kräv din rätt. Men här har jag faktiskt fått lite annan info sen sist vi pratade. Och det är så här att betoningen på det här citatet ska vara så här. Gör din rätt, kräv din plikt. Är du med på den nyansskillnaden? Här är alltså att det som är rätt sak att göra det är att du ska som delaktig i arbetarrörelsen du ska kräva din rätt. Det är det som är din plikt. För att som borgerlig, eller jag som borgerlig läser det här som att först gör jag min rätt eller först gör jag min plikt och sen får jag min rätt. Det finns ingenting borgerligt i det. Utan det är när man ser till tonaliteten eller hur man pronuncerar och vilken ordning det här är, så finns det ju ingen som helst tvekan om att arbetarrörelsen alltid har sagt att först ska du göra rätt för dig och när du har gjort rätt för dig, då kan du också kräva någonting. Det är ju det som det ligger ju i hela den mänskliga dialogen, både den mellanmänskliga dialogen också. Och är vi 2 stycken och vi ska göra någonting tillsammans så kan inte en bara softa och den andra kräva sig att arbeta och sen ska du ha lika mycket. Den relationen skulle haverera. Oavsett vilken form av relation vi skulle ha så skulle den haverera. Jimmy, hur ser du på balansen mellan plikt och rätt? Ja, men det är mer problematiskt än så. Det är inte helt okomplicerat. Men
Därför att ditt exempel här, att vi ska göra någonting tillsammans, du och jag till exempel. Mm. Och så kräver man lika arbetsinsats och då blir det rättvist och då har man liksom någonstans. Och det är ju rimligt, men... Efter förmåga skulle jag säga. Ja, men efter förmåga, mm. absolut. Men det handlar ju också i hög grad om specialisering. Alltså att jag gör det jag är bra på och du gör det du är bra på. Och tillsammans så kan vi liksom göra någonting så här. Och det är väl liksom grunden för den blandekonomi vi har i Sverige någonstans. Att alla gör inte samma jobb, utan vi gör olika jobb men vi kompletterar varandra. Och på det sättet så blir 1+1=3. Så. Men jag är nog inne på förmågan ändå. Alltså, jag brukar citera i olika sammanhang det här med alltså att åt var och en och så vidare. Jimmy Åkesson kom ut som marxist. Ja, faktiskt. Jag har gjort det till med återigen Almedalstal i något sammanhang. Mest för retas kanske, men det ligger väldigt mycket i det. Hela vårt samhälle bygger ju någonstans på det. Att man gör sitt bästa efter sin egen förmåga och sen så får man utifrån de behov man har. Och det tycker jag är väldigt vackert. Förutsatt att alla då faktiskt gör sin plikt och gör det man kan efter sin förmåga. Bidrar med det man kan. Så. Ja, där finns ju någonting som... När man kommer från ett ekonomiskt frihetligt perspektiv. För att min bild är så att pengar finns på riktigt och det är betydelsefullt. Alltså det finns ingenting att redistribuera om du inte har någon som producerar först. Alltså folk måste jobba. Det är grundläggande. Och jag kan väl uppleva från ett libertarianskt perspektiv i alla fall att det finns ett för stort fokus på rätt och för litet fokus på plikt i det här landet sedan länge. Det är nog en reflektion som jag också kan göra. Men frågan är om det är ett systemfel eller om det bara är en kultur som någonstans har slagit över och blivit fel. Samtidigt jag håller med om att själva grunden är att folk måste jobba, för då skapar man någonting som man sen kan få någonting ut av. Men om vi tittar på den här Reinfeldtska hamburgerekonomin som egentligen gick ut på att alla ska steka hamburgare till varandra. Det finns ju inget mervärde i det överhuvudtaget, utan det är ju en ekonomi som kommer stagnera långsiktigt helt enkelt. Någon måste ju producera hamburgarna också som ska stekas och så. Och det tycker jag man har tappat i den här moderna... den moderna borgerligheten tycker jag har tappat det perspektivet. Ja, och den som bortser ifrån att vi har allt att förlora på kravlöshet. Den som inte inser att krav gör ju att du respekterar andra människor. Det finns ju ingenting som är så taskigt som att inte kräva någonting eller inte se en människa som att han kan vara förtjänstfull på något sätt. Så skulle man kunna säga att du är en kravmärkt sosse då, helt enkelt? Ja, humoristiskt sett skulle man kunna säga att, det är inte dugg humoristiskt egentligen, att jag ser först och främst, arbetet är ju grunden till allt. Alltså allt, hela samhället, vad du än gör, så är det arbetet i grunden till allting. Och om du inte ställer krav på människor i samhället så kommer samhället pö om pö att förruttna. Mm. Och det förruttnar inte bara som samhälle, utan det blir också människor som förruttnar, som mår dåligt av det, och det är jättetaskigt. Ja, det finns ju en helt uppenbar dimension i det där också, att ingen gillar en person som är parasiterar på andra. Liksom. Jag menar, om vi tre satt och höll på med ett projekt och jag bara slappade hela tiden, så hade ni blivit sura på mig. Ja, det är det jag menar, att ekonomi, pengar är ju också en relation. Mm. Alltså pengar är ju, när du och jag, det är ju som man pratar om. Att du bidrar med ditt och jag bidrar med mitt. Och när den här balansen blir ojämn, så då blir det dålig relation. Ja. Och så fungerar det ju i det lilla och i det stora. Men jag tror att det är nog ganska få i Sverige som skulle säga att de är emot att det ska finnas välfärdssystem. Jag menar, även från mitt perspektiv så är det så att jag vill ha en liten effektiv stat. Men folk tänker gärna att vi ska sparka ut folk i rensdelen. Jag tror inte det finns någon i Sverige som företräder det perspektivet. Utan vad man diskuterar är väl egentligen hur genomför man det här på ett smart sätt. Vad funkar på riktigt och vad är långsiktigt? Som avstamp för lite, jag har lite siffror här angående hur det går för oss i det här landet då. Som bolagsman så gillar jag liksom att titta på saker ur ett ekonomiskt perspektiv. Men jag vill börja med en liten historisk tillbakablick till Romarriket. Det är så här att 133 före Kristus, då fanns det två ledare som kallades för bröderna Gracchus. De var alltså
de första som genomdrev ett subventionsprogram. De subventionerade mat i romarriket. Över 300 års tid så växte de här subventionerna mer och mer för att folket vande sig vid att de skulle få de här pengarna. De blev inte mer produktiva. Men, och till sist så uppgick den här matdistributionen efter 300 år av opportunistiska politiker där det var politiskt självmord att skala tillbaks de här handouts av olivolja och bröd och grejer. Det uppgick till imperiets halva budgetkostnad att dela ut mat på det här sättet. Och sen så tog det 170 år senare så föll hela Västrum. Då kom barbarerna in och för att de hade börjat trycka mynt utan värde och sådär för att hålla det där uppe. Om man producerar för lite så finns det till sist ingenting att distribuera. Så Jimmy, skulle du hålla med om att i kalkylen då, där du säger du vill ha en stark välfärd, men då måste vi, hur ser du på produktionen? Hur finansierar du det? Ja, det bästa är om vi kan finansiera den gemensamt, för då kan man göra stordriftsfördelar och sådana saker som gör att istället för att jag ska gå och köpa min tjänst och sen ska du gå och köpa din tjänst så lägger vi pengarna här och sen så delar vi på det. Det är ju en bra utgångspunkt, men det förutsätter ju återigen det här med ett starkt socialt kapital. Det förutsätter att du har ett riktigt samhälle där det finns en liksom, gemenskap, där det finns en idé om att man gör rätt för sig innan man kräver sin rätt och så. Och så fort man upplever att, alltså så fort du får en demoralisering i det här så kommer det gå åt pipan. Så fort någon, eller ja, någon kommer alltid att försöka utnyttja systemet såklart, men så fort för många gör det så kommer ju systemet att krackelera. Och då är det problematiskt. Jag tror tyvärr att vi är på väg i den riktningen, eller tror, jag är rätt säker på att vi är på väg i den riktningen i Sverige där vi tar väldigt mycket för givet och dessutom nog väldigt många människor som vare sig de vill eller inte, men de kommer inte att bidra till den gemensamma kakan, men de ska ha del av den och kanske ibland också ha del av den i större utsträckning än andra som faktiskt bidrar till den. Det är klart att det är oerhört demoraliserande och det håller ju inte långsiktigt, det säger sig självt. Jag skulle vilja addera en ytterligare bit och det är när man ser till samhället i sin helhet. Både det stora och det lilla, återigen, så när man pratar om tillit är ju någonting du kan ha mellan oss två. Mm. Alltså, i Sverige har ju egentligen, det är en tillitskultur. Jag skulle säga att någonting som är väldigt svenskt, så är det så här, man tar i hand, kommer överens och sen så lever man upp till det. Det är tillit. Sen blir det ju extra kostnader som tillkommer sen när vi måste tillkalla massa folk och kontrakt och så vidare. Men den tillitgrejen, den är svensk och jag tycker den är vacker. Det som också krävs, det är ju tilliten till samhället. Att för att du ska kunna uppbära en skattemoral och tycka att det är helt okej att betala skatt, det är för att du vet om att du får tillbaka. När jag blir sjuk så kommer jag få hjälp. Det som är demoraliserande, det är ju när du betalar en hög skatt och du upplever att du inte får tillbaka det som du betalar för. Och det som också är demoraliserande, oavsett utan att lägga några som helst värderingar i det, det är att om du betalar för någonting och du ser att de går någonstans som du själv inte är lojal med. Mm. Eller som du själv inte tycker är bra. Och där ser man också början till ett problem som det slår mot hela samhället. Men hur åstadkommer man det? Så att det inte blir som i Rom. För att det tog flera hundra år innan alltihop föll ihop på riktigt. Den svenska välfärdsmodellen den har ju bara lite mer än 100 år på nacken egentligen. Så det är ganska kort tid jämförelsevis. Finns det inte en risk att det blir i ett sånt system att folk blir mer och mer benägna att förvänta sig saker och mindre benägna att leverera saker? Ja, det finns ju alltid en risk. Jag har ju varit mycket på Kuba. Kuba är ju ett ganska bra exempel. Där har vi ju, det är kanske den fjärde generationen som får pengar utan att arbeta. Och det är ju inte speciellt svårt att se hur den kubanska staten, vad som har hänt där. Det är ju ett fullständigt kaos. Det var en vacker idé i en revolution. Revolutionen genomfördes, all respekt till revolutionen. Sen så gick det käpprätt och pipan, för man glömde bort just den här saken. Att du kan inte bara dela ut pengar. Du kan inte bara säga att vi låtsas jobbar och så får du pengar så har vi ingen produktion. Och så importerar vi från andra länder och så har vi ingenting att betala med. Då lånar vi från tredje part, tar in och så betalar vi. Och så skruvar man upp saker och skruvar ner saker och sen så bara, var det ingen som bara, varför är det ingen som vill låna ut pengar till oss? Jag förstår ingenting. Ja, det kan ju vara för att du inte betalar tillbaka, till exempel. Och för att dra då en lite taskig parallell till den senaste budgeten, när vi just nu
den budgeten som vi nu kallar historisk. Och jag skulle vilja säga att det här är hemskt att säga, men det är för att den nästintill är historiskt korkad. Just på grund av den anledningen att vi lånar alltså våra barnbarn med nät. Ja, jag tror inte ens de kommer ha råd att pröjsa tillbaka. Och där ser jag en fara. Jag tycker att det är inte bra. Och där är ni alla, höll jag på att säga, riksdagspartier står i skuld till det. För alla står ju där bara, mer pengar, helikopterpengar eller tokpengar. Och man bara, men lugn nu allihopa, vi ska pröjsa tillbaka också. Ska man det? Inte poängen med en statsskuld att man aldrig betalar tillbaka den. Alltså med tanke på hur ränteläget är nu. Missa en grej. Men med tanke på hur ränteläget är nu så är det väl mer fördelaktigt att låna än någonsin. Jag är ändå emot. Jo, men det är ändå liksom. Fel. Ja, jag håller med om det. Är inte fri. Och vi kommer tillbaka till den här budgetdiskussionen, för just det de har gjort nu, det är väldigt konstigt. Det är väldigt konstigt. Men jag skulle vilja fråga dig, Jimmy Åkesson, angående vilken metod är det du förordar för att hålla ihop ett samhälle så att det inte blir som i Rom? Ja, det är ju inte en metod, utan jag tror vi kommer in på det också sen med kultur och såna här saker. För det handlar väldigt mycket om det. Alltså, att vi har sett ett samhälle som har splittrats i väldigt hög grad under ganska många decennier nu. Och att det tror jag är kanske den främsta orsaken till att vi är på väg i fel riktning. Så att det vi behöver göra är ju, för att vara lite högtravning, vi behöver bygga en nation igen, tror jag. En gemensam idé. Stefan Löfven pratar ju väldigt mycket om det starka samhället. Och jag kan sympatisera med det rent semantiskt. Sen kan jag inte se att han lever upp till det politiskt på något sätt. Men jag tror på ett starkt samhälle. Att vi måste försöka se att det finns ingen liksom självklar konflikt mellan arbete och kapital. Det finns ingen självklar konflikt mellan stad och land. Utan tvärtom. Vi har liksom ett symbiotiskt förhållande till varandra. Och vi måste bygga samhället utifrån det. Det är ett ganska flummigt svar på din fråga, men jag tror att det är där vi måste hamna någonstans. Det finns liksom ingen quick fix. Det är inte så att vi genomför en reform som är, det kan vara en sjuhelsikesreform eller det kan vara den största på 25 år eller allt vad de brukar säga. Det är inte det som löser, utan vi behöver många reformer som är väldigt långsiktiga och strukturella för att liksom på riktigt komma till rätta med de här problemen som vi har. Ja, en av de grejerna, i den mån jag representerar småföretagare. Och jag gillar genuint verkligen småföretagare. Allting liksom från snubben som servar vår bil till liksom kompisen jag har nere som fixar mitt thai-käk, till alla små IT-bolag etc. Det är hårt arbetande människor. Det är så provocerande. Jag vet att man betalat ett par miljoner kronor i skatt varje år. Och vad den offentliga administrationen, ursäkta mig, de pissar bort ens pengar på en massa trams. Så att det finns ju en prioriteringsfråga, en organisationsfråga. Där tittar jag på den här administrationen, okej, jag fattar. Vi ska betala in stålar till en gemensam pott med en skalekonomisk fördel då, för att vi ska köpa tjänster som många vill ha. Visst, man kan dividera om proportionaliteten, men det är idén. Jag köper det. Men organisationen är ju som ett sjukt företag. Du hade ju suttit i styrelsen på ett sånt bolag som så sagt kicka alla. Det är bara röda siffror överallt. Det där lilla detaljen demokrati kommer in. Som jag hörde, lite svårt att bara kicka alla och sådär tyvärr. Men där har vi ju, jag tror att vi är inne och fingrar på en grundläggande problematik. Sen så är ju problematiken mångfacetterad. Du måste klart angripa den från många olika håll. Men som vi pratade om tidigare, så är det just det här med förtroendet för samhället. Alltså att man kan ta i hand och så litar man på varandra. Och där har vi ju alla en relation till samhället och till staten och vad du förväntar dig av staten. Och det som jag sa tidigare, när man ser då, du gav ett nytt uttryck där att de urinerar bort våra pengar. Men när det syns, när det är så uppenbart att vi har myndigheter som, det är väl tveksamt om ens tjänstemännen på myndigheterna egentligen kan berätta vad de håller på med. Så det är inte så att alla medborgarna sitter runt med så här bindel för ögonen och inte ser. Så ska vi kunna få tillbaka förtroendet för samhället, så måste vi också visa på hur vi tar bort de onödiga sakerna. De som så uppenbart inte ska försörjas av staten. Men vi måste tillbaka till, nu kommer jag låta som en papegoja, men kraven. Alltså på samma sätt som samhället ska ha krav på individen,
så ska ju individen kunna komma tillbaka till staten. Det var ju en kapitalist som sa så här, men vad fan får jag då? Och alla bara, hur kan du säga så? Det är det bästa någon har sagt. Ja, det var Leif Östling. Alla borde säga det. Alltså alla, alltså framförallt ska sjuksköterskan säga det. När någon säger så här, nu ska du få löneökning. Och så ska du få typ så här, vad det till syvende och sist blev typ en tusenlapp i någon form av julklappsgåva. Det är ju ett hån. Så bara, och nu ska ni få 2-3% i lönehöjning. För att de har liksom varit hjältarna i vården. Där ska pengarna gå. Och så ser man nu som någon jämställdhetsmyndighet som genererar trams. Kostar hur mycket som helst. Det är klart att det svider i ögonen på människor. Så där måste vi börja. Klipp bort det onödiga. Kräv både från individerna och sätt krav på staten. Jan Emanuel, hur mycket gehör får du för den här trimma staten-linjen i socialdemokratin? Mycket, mycket mer än vad man kan tro. För att det är inte så att socialdemokratiska kärnväljare per automagi håller med politruker som aldrig någonsin har varit i närheten av ett arbete. Problemet med riksdagen är att den är främst att den är full med riksdagsledamöter, men att riksdagsledamöterna är full, så många av dem ska jag säga, inte har haft ett jobb. Hur ska de kunna företräda arbetare om de inte har varit i närheten av ett arbete? Mm. Så att socialdemokratin är inte de folkvalda. Socialdemokratin är en rörelse, alltså en kraft av människor som bygger landet. Det som vi behöver också, det är ju tjänstemanna och politikeransvar. Så att de som har varit med och havererat samhället, de ska också stå och ta emot när man får frågan. Hörru, vad hände med landet, sa du? Så här gick det. Och vem tog beslutet? Ja, det var du det. Men ska du verkligen sitta här vid maktens grytor? Nej, du ska ju inte det. Så ska de skyldiga ut därifrån och det ska göras om och göras rätt. Men det ska ställa det här på sin spets. Liksom. Är det inte så att den här folkrörelsen med rättvisepatos har lämnat ditt parti och flyttat över till Jimmys parti istället? Jag skulle säga så här. Varför inte du socialdemokrat? Du, alltså om jag lyssnar på dina tal, så du låter ju som en socialdemokrat. Du låter ju som, när jag gick i skolan, då brukar man säga så här att man bajtade när man så här ritade av någons tag. Du bajtar ju socialdemokratin. Varför hade det inte varit enklare bara att säga så här, Jimmy, kan du, kom, jag har med mig så här värvningsblock, haka på oss istället. Det hade gjort allting så mycket enklare. Och jag tror även kärnfrågor som ni har drivit inte alls skulle hamnat där de hade hamnat om du bara hade varit med i partiet från början istället. Mm. Jag har aldrig riktigt identifierat mig som socialdemokrat, och det har väl att göra med vilken generation man tillhör kanske. För att jag har ju samtidigt sagt i många sammanhang att vi är den naturliga avtagaren till den gamla socialdemokratin någonstans. Och det är ju inte ingen orimlig uppfattning ändå. Men socialdemokratin idag är ju i första hand en maktrörelse. Har väldigt lite att göra ur mitt perspektiv med gräsrötter och med det arbetande folket. Det är nu vet jag inte hur det ser ut i senaste valet, men vi går tillbaka till valet 2010, så var det ju nästan ingen som hade ett jobb som röstade på Socialdemokraterna. Och allra minst då arbetare. Så att jag har väldigt svårt att se att socialdemokratin så som den ser ut idag har egentligen någon framtid, och det ser vi över hela Europa. Sverige sticker ju ut som exempel där socialdemokratin fortfarande är förhållandevis stark. Titta på övriga Europa, så är det ju ett parti i fritt fall, mer eller mindre en rörelse i fritt fall. Det betyder ju inte att kärnvärdena inte finns kvar där, utan det gör de ju. Och jag lyfter gärna de delarna som har varit, alltså socialdemokratin har byggt det här landet i väldigt hög grad. Så är det bara. Men tillsammans med näringsliv och så naturligtvis. Och det var väl det som den gamla socialdemokraterna såg. Värdet av att förena arbete och kapital någonstans. Och försöka bygga bort den här klassiska konflikten. Alltså, att socialdemokratin gick från en konfliktinriktad liksom socialistisk rörelse till att bli mer liksom, konfliktöverbryggande rörelse. Det är det som har byggt folkhemmet någonstans, så det gillar jag. Om man bortser bara från tyck och upplevelse, så socialdemokratin är den rörelsen som har genererat mest, och vad ska man säga, välfärd för mest människor i världen. Jag bär en enorm stolthet över att vara socialdemokrat. Sen så betyder inte det att alla kan gå vilse. Jag kan ju säga att alla de partierna som finns gör ju stolligheter och fel ibland. Och antingen så kan man ju erkänna det och säga att det här behöver vi rätta till, eller så kan man bara blunda och försöka förändra verkligheten till att vara ens ideologi istället för att förändra sig själv. Jag tror att du
ser lite negativt på det hela när du säger att det finns nästan inga arbetare att rösta på Socialdemokraterna längre. Tittar man på kvinnorna i vården, tittar man på kvinnorna i det allmänna så är det fortfarande de som är majoritet av som röstar på oss. Så där, ja. Ja, men du har rätt i det. Ja. Jag ska inte säga att jag glömde dem, för det gjorde jag inte. Men vänta nu lite här. Alltså, om ni två ideologiskt krokar arm med varandra, vad blir det för plats kvar för sådana som mig i ert samhälle då? Alltså, jag skulle säga att libertarder, de har inte haft någon plats på väldigt, väldigt länge, skulle jag säga. Alltså, är det någonting som har failat för, på ett sätt som är nästintill ett platt fall, så är det väl liksom... se till, vad hände med Folkpartiet? Vad hände med liksom den här liberala, eller ännu hellre den här lite mer nyliberala eran? Alltså, ska man säga att det gick sådär? Ja, alltså, det är väl du som är kvar? Ni har en utmärkt funktion som just moderatorer i samhället. Och jag, även i det här sammanhanget. Så, men alltså, att man så här ser till att ändå någon som har lite koll när vi vill springa iväg med våra folkhemsideal. Liksom. Så kan det vara någon som ändå lite så här lite vakt där. Det ni skapade. Vi fick Annie Lööf. Tack för kaffet. Det var de som representerade det frihetliga och det liksom nyliberala. Nu gick så där, skulle man väl kunna säga. Henne kan du gärna få vara moderator åt. Jag tror det skulle bli bra. Ja, precis. Och där kan vi passa på att hälsa kameran också. Där hemma. Folk skriver till mig så att du har alltid fel gäster i ditt program. Jag har försökt nå nästan alla partiledare, men det här hände direkt. Så att mejla mig, för jag vill gärna träffa och prata med er alla. Och jag vill bara be om ursäkt. Det var fel av mig att nämna Annie Lööf när hon inte var här. Förlåt, Annie Lööf. Jag har inget ont om någon enskild. Alla kommer från olika typer av perspektiv. Men jag skulle vilja gå tillbaka till bilden av Sverige som en slags organisation. På samma sätt som man kan analysera ett företag, tänker jag, i någon mån kan man även analysera ett land. Och jag tror att vi är överens om att det finns det är en ganska dysfunktionell organisation. Jag skulle uppfatta det, om Sverige är ett företag så är det överbyråkratiserat med för många mellanchefer. Vi blöder stålar till höger och vänster. Alla som sitter och knegar på olika ställen i organisationen är medvetna om att det här händer. Det är demoraliserande. Och det måste ju på något sätt åtgärdas. Och det är väl i princip det vi försöker diskutera runt hur man gör. Så att jag tänkte dra ett par siffror här om svensk åldringsvård. Och då är det så här att år 2050 så förväntas alltså antalet personer över 85 ha fördubblats jämfört med 2016. Och då är det ett begrepp som kallas för äldrekvoten. Då går den alltså från 17-23%. Det är en jättestor demografisk förändring. Och då är det så här att enligt Finansdepartementet som gjorde en undersökning 2019 så behöver det byggas 560 nya äldreboenden de närmsta 6 åren. Det här betyder alltså att vi måste bygga ett nytt boende var fjärde dag i 6 års tid. Och det saknas ungefär 90 miljarder kronor över samma period för att vi ska kunna upprätthålla den nuvarande nivån som regeringen precis redan har kommunicerat att den är för dålig, och det har avslöjats nu i samband med covid-pandemin. Jag vill avsluta den här lilla pläderingen med då är ju den instinktiva reaktionen så att vi måste höja skatterna för att finansiera det här. Och då är det så att vi har haft 2 stycken långtidsutredningar. En 2008 som gjordes under en borgerlig regering. Och sedan en som gjordes 2015 under den sittande socialdemokratiska regeringen. Båda de utredningarna har konstaterat att skattehöjningar är inte en långsiktig lösning på de här problemen. Finansieringsmodellen funkar inte. Jimmy Åkesson, vad skulle du göra för att fixa det här? Om vi tar det konkreta exemplet med äldrevården, så gör man väl som Socialdemokraterna har gjort i decennier, att man höjer nivån för biståndsprövning och så slipper man det problemet och finns det inte längre. Det är inte min lösning dock, utan nej, men alltså det är klart att vi måste använda de skattepengar vi tar in mer effektivt, och det är lite det jag tror du är ute efter någonstans här, att det är inte rimligt att pengar försvinner och ingen kan tala om var de har gått någonstans. Och det handlar ju väldigt mycket om
organisation i kommunerna. Staten är ju en sak, men om vi, de stora liksom pengaflödena finns ju i Sveriges kommuner och regioner idag, i synnerhet i kommunerna. Vi har 290 kommuner. Och det är klart att där finns det ju, det finns pengar att hämta där. Men ingen politiker har ännu lyckats med det. Alla säger det. Alla säger vi ska minska byråkrati och vi ska göra det. Sen sätter man sig och tittar på det här. Jag har ändå varit kommunpolitiker i 25 år. Nästan. Och det är inte så lätt alltså. Det är inte alls lätt. Därför att du, dels har du fyraåriga mandatperioder. Vilket gör att du försöker göra en väldig massa. Du har massa idéer om hur du ska göra saker. Sen vet du att ska du få en chans att fortsätta med det här efter de här fyra åren och få en ny mandatperiod. Då kan du inte göra allt det där som du kanske inser att du skulle behöva göra. För då får du inte nytt förtroende. Så att det finns ju många liksom aspekter av problematiken här som är ur mitt politiska perspektiv ganska svåra att hantera. Mm. Men jag är helt med på det. Alltså det vi behöver effektivisera. Vi behöver, den borgerliga regeringen som vi hade tidigare pratade väldigt mycket om att liksom man ska återgå till välfärdens kärna och sådana saker. Och det, jag har alltid vänt mig lite mot det begreppet för att det är ju egentligen det du är ute efter, alltså en minimal stat. Så. Hårt fokad, kompetent. Ja, jo, men, ja precis. Och det, men vi behöver nog röra oss i den riktningen tror jag i någon mening. Att man får nog acceptera att allt det vi gör idag kommer vi nog inte kunna göra gemensamt. Utan vi ska fokusera på att ge de äldre trygghet och de sjuka trygghet och vi ska ha bra utbildning och sådana saker. Jag tror att det finns ju klassiska bibliska citat om hur man ska bygga ett hus. Bygger man sitt hus på stranden eller i sanden, då blir det inget bra. Du behöver en stabil grund. Bygg det på en klippa. Det är kärnsamhället som vi pratar om. När man pratar just om polis och militär och vi pratar om sjukhus och vägar. Trygghet, den basala tryggheten. Först ska samhället se till så att det fungerar. Först ska basen finnas där. Sen när det rullar på och vi är trygga i det, då kan överbyggnaden komma. Klassiskt marxistisk retorik. Men bas och överbyggnad. Men det är där någonstans, när det havererar. Om vi går till äldrevården till exempel. Jag skulle säga att det är socialdemokratin som vi har byggt upp. Det är vi som har skapat äldrevården. Vi har sett till att det har gått från fattigstugor till en kvalitativ äldrevård. Sen finns det definitivt beslut som slår fullständigt galet. Man tar beslut som faktiskt slår mot våra kärnväljare. Alltså fattigt arbetande folk som har jobbat ett helt liv men inte får råd ändå. Det är skamligt och det måste man göra någonting åt. Men jag tror att konkreta förslag är bra att säga så här. Vi effektiviserar. Det är ju svårt att hitta någon som bara, vad tycker du? Jag tycker också om effektiviseringar, men vad är effektiviseringar? Men en sak som jag tycker som vi skulle kunna ta med oss bägge två. Sjukhus till exempel. Kan vi vara överens om att det är en ganska basal sak för samhället? Alltså, sjukvård är ganska bra. Det är basalt. Nog få som är emot vård. Exakt. Men varför lägger vi det på kommuner och landsting? Nej. Varför i hela fridens namn tar inte staten det ansvaret? Där sitter kompetensen och erfarenheten. De som faktiskt kan. Så bara, nej, men vad lägger vi det viktigaste vi har? Ut i buss, alltså, jättekonstigt. Din partiledare är helt emot det. Tyvärr. Vi driver ju faktiskt det. Han är partiledare, men han är inte partiet. Det finns en stor opposition i partiet som ser det för tjänstfulla. Läs Per Nuders bok. Han har ett helt kapitel som handlar just om hur mycket effektivare du skulle bli om vi tog tillbaka sjukvården. Ja, jag håller verkligen med om det. Är så, för det är ju verkligen välfärdens kärna, det är vården. Liksom. Och det är helt orimligt att vi bedriver vård i alla dessa regioner idag på det sätt som det är vi gör. Utan det är självklart måste man ju kunna centralisera det och sen specialisera i olika delar i landet på olika sätt. Det tycker jag är alldeles självklart. Det är lösningen har ju varit, nu har väl alla släppt det, men den här regionaliseringen vi har sett nu istället som i någon mening har genomförts men ändå inte. Den skulle ju lösa det här. Ja, men vi förstorar bara regionerna så kommer allting att bli bättre. Men det blev det ju inte, utan det är fortfarande, problemet är fortfarande strukturellt att det är samma ansvar ligger på ett antal olika regioner. Det borde vara staten som tar ansvar för vården, men även för skolan tycker jag. Kommunaliseringen av skolan har också varit ett gigantiskt problem. Ja, får jag fråga er båda två? Är ni pro ett ökat inslag av privata initiativ i välfärden?
Ja, det beror helt på vad du lägger i begreppet. Säger du så här... Ja, men om du tar åldringsvården till exempel. Om vi nu behöver bygga 560 stycken på 6 år. Är du för eller emot så här. Privata inslag i den potten för att fixa det? Eller är det ideologiskt inte okej? Jag tror att det är jätteviktigt så här. Ideologi, det är en sak. Praktisk politik är en annan. Om du frågar en gammal människa som vill ha trygghet och ordning och reda i sitt boende. Som vill att det ska komma bra folk som tar hand om dem och när de är sjuka så blir de omhändertagna. Så vill en gammal ha det. De vill kunna få besök. Folk som bryr sig om dem ser dem så att de inte är ensamma. Om de lyckas med det, om ett boende ser till så att den här människan inte får uppleva ensamhet utan kan ropa på någon och ha det tryggt och bra och det är snyggt omkring. Om det är privat, statligt, kommunalt eller i vilken ägandeform det nu må vara. De som levererar bäst till den här tanten eller farbron, de ska göra uppdraget. De som gör det bäst. Punkt. Det är väl helt oväsentligt vem som äger det så länge det faller ut väl för dem som bor. Ja, sen vet jag inte riktigt vad frågan är. För att nu pratar vi det som att bygga. Mm. Och det tycker jag definitivt inte att kommunerna ska göra. Utan det får ju privata byggare göra. Helt Nej, enkelt. Men det ska sägas, måste även rekryteras 80 000 nya vårdgivare under samma period. Ja, precis. Så att det här ska ju drivas också. Mm. Och från mitt perspektiv så säger jag att det finns ju då en antipati nu, så här, till exempel så är utrikesminister Ann Linde då, hon sa i den här ökända intervjun som hon gav till Deutsche Welle då, så att vi har så mycket privata utförare och det är därför det har gått dåligt för oss. Och det blir liksom en taskig känga mot en massa människor som driver väldigt fina verksamheter som är jätteduktiga. Så det är ute efter, från mitt perspektiv så framstår det som det är det enda sättet vi kan fixa det här. Om vi ska hålla ihop ett folk så där det finns en upplevelse av att vi får ändå ut någonting som är bra, då måste vi öka det inslaget av olika typer av alternativ för att möta efterfrågan. Det tror jag alla är överens om. Konflikten står väl i hur det ska finansieras. Hur ska verksamheten finansieras? Ska det ske då via den gemensamma kassakistan eller ska du som är välbärgad betala för ditt och sen så får Janne då som inte är så välbärgad, och det är det han gifter sig. Men vi kan låtsas att du är en riktig socialdemokrat. Kan inte du vara fattig? Jag kan vara fattig. Det är okej. Jag kan vara fattig. Ja. Men då får jag betala för mitt och då får jag mycket sämre än vad du får. Mm. Och det tror jag i Sverige så har ju det de senaste 100 åren i alla fall blivit någonting ganska fult att det är på det sättet. Och det allra bästa hade varit om man kunde bygga bort det. Men här, det är här den ideologiska skiljelinjen går. Jag som socialdemokrat vill ju inte att i vården, där är det inte plånboken som ska avgöra. Du ska ha friheten att kunna köpa dig någonting. Det är helt okej. Har du pengar och du vill köpa någonting för dina pengar, du köper precis vad du vill för dina pengar. Men det ska inte vara negativt att ha jobbat hela sitt liv och fått en dålig lön och en dålig pension och ska ändå ha ett jättebra boende. Och jag skulle vilja säga att ingen ska kunna ha som har arbetat en dålig pension. Jag skulle till och med kunna, nu blir det så här kommunistvarning nästan så jag skulle kunna säga en platt pension som för alla som har gjort rätt för sig hela livet, då ingen ska ha mindre än så här. Har man krigat för Sverige, jobbat sig sönder och samman under en hel livstid och sen få en pension som man inte kan leva på, så får det inte vara. Nej. Och det är socialdemokrati, att se till så att det så inte blir fallet. Och därför så måste man fortsätta kriga när saker och ting faller fel. Jag tror att det är nog ganska få som skulle liksom säga emot det och säga att nej, jag tycker folk ska få falla sönder och samman på ålderns höst. Det är ett sånt samhälle jag vill ha. Jag tror frågan gäller nog snarast liksom ekonomiska realiteter. För att jag tänkte att vi skulle prata lite grann om skolan också som kortast. Liksom. Ja, det är så på så många, varenda ställe jag tittar så ser man så att stålarna är slut, allting är underbemannat, ingenting funkar, alla är missnöjda. Vi har redan en segregerad situation där folk som har fuck off-kapital fixar egna lösningar. Det är där vi redan är nu. Så frågan är liksom, okej, kan man snygga till det här? Vad är framkomligt, pragmatiskt framkomligt för att lösa det? Det tragiska är, och jag tror att här måste man vara rak och ärlig. När saker och ting blir så att människor, till exempel äldre som har jobbat ett helt liv, tillåts vara fattiga, så är det politikens fel. Det är beslut som har fattats av politiker som är individer, som har partier bakom, som har tagit beslut, som faller ut i att den här människan tillåts få vara fattig trots att han har jobbat ett helt liv. Det är inte en fråga om först och främst pengar som har kommit in,
utan om politiska prioriteringar, om var man väljer att lägga de pengarna som faktiskt finns. Vi är fortfarande det landet i världen, åtminstone med av de 10, som betalar högst skatt. Att då komma och säga att det finns inte pengar för de som har slitit ett helt liv, det är inte bara en lögn, utan det är att spotta våra kärnväljare rakt i ansiktet. Där ska prioriteringen stå. De ska ha pengar först. Det är onekligen magstarkt att säga att det inte finns stålar när vi betalar så höga skatter som vi gör. Det är mer än magstarkt. Så pass. Samma fråga till dig, Jimmy. Alltså, konkret, praktiskt. För att vi kan ju prata om ideologi. Så jag tycker att alla ska ha rätt i det här och det här. Men om vi tänker på det som ett företag. Vi blöder stålar precis överallt. Alla de här olika fokusområdena levererar dåliga resultat. Hur fixar man det konkret? Ja, vi gör ju det konkret varje år, för vi lägger ju en budget, och det gör ju alla partier, där man prioriterar resurserna. Och vi prioriterar ju bort vissa saker till förmån för framförallt välfärd. Och vi prioriterar bort integrationspolitik i väldigt hög grad, för att vi menar att det är bara bortkastade pengar. Prioriterar bort en stor del av biståndet, därför att det är apropå att sticka i ögonen, men alltså det saknas pengar till liksom att korta cancerköerna i Sverige, samtidigt som vi då ger bort 50 miljarder på ett år till andra länder. Men det är lite symbolfrågor kanske? Ja, men det är inte symbol, det är många, många miljarder det handlar om i budgeten som du kan använda till välfärden istället. Så att, det är ju... Men jag menar, det är ändå på 6 år. Så är finansieringsgapet 90 miljarder spänn bara i åldrig. Ja, nej, men absolut. Alltså det här vi snackar om, så det är bazongas med stålar. Det är gigantiska pengar det handlar om, och då handlar det ju väldigt högt. Vi omprioriterar ändå någonstans mellan 50 och 100 miljarder i vår budget jämfört med regeringen varje år. Men det är klart att det är ju, som oppositionsparti så är det svårt, därför att förutsättningarna sätts ju ändå någonstans på Finansdepartementet. Så. Men vi försöker ju göra det här varje år. Vi försöker gå så djupt det bara går i varje anslag och se, är det här någonting som är bra för Sverige, eller är det här någonting som är mindre bra för Sverige? Är det här en rimlig prioritering, eller är det inte det? Och sen får man ju ta de strider som man tycker är värda att ta då. Men det finns ju pengar att omprioritera redan. Det är ju helt uppenbart. Nu har vi inte en debatt, men vi, som politiker så för vi ett resonemang. Och när man då ser den här prioriteringsfrågan om till exempel, migrationen är ju en väldigt stor fråga för er. Och där man då kan spara pengar och så vidare. Jag gjorde bara en reflektion här, att det har ju under den tiden när ni kom in i riksdagen, sen den dagen ni kom in i riksdagen tills nu, så har ju Sverige aldrig någonsin haft en migration liknande den situationen som är. Så det har nästan gått parallellt. Så Sverigedemokraterna kom in och så migrationen flippar ur. På ett sätt som är ganska märklig. Ja. En reflektion, då skulle jag ju säga det är klart att så här, men vi har inte röstat för det här, skulle du säga. Men kan det inte vara så, rent reflektionsmässigt, att när ni kom in, om du hade istället blivit sosse och varit med i partiet, nu när Sverigedemokraterna kom in i partiet med stort P. Ja, i partiet med stort P och stort S. Så det som händer nu är att alla partier måste tycka annorlunda. Ni har ju blivit någon form av så här ny sol som saker och ting snurrar runt. Mm. Och så tar man ställning därifrån och så måste man tycka tvärtom. Hade inte ni varit där så att Miljöpartiet fick sin freakiga migrationspolitik att få gå igenom, just för att de kunde ha er som ondskan. På så sätt har de andra partierna hela tiden sagt nej, måste göra mot Sverigedemokraterna. Sverigedemokraterna är onda. Jag tror på riktigt att både Moderaterna och framförallt Socialdemokraterna hade återgått till en klassisk, sund, socialdemokratisk och också moderat migrationspolitik som har varit bra innan det flippade med Reinfeldt. Men så här, moderat migrationspolitik har aldrig varit bra. Vi har alltid slagit invandringsrekord när vi har haft borgerliga regeringar, moderatledda regeringar. Det är ett faktum. Socialdemokraterna har ju i grunden haft en ganska sund syn på migration fram till någon gång i början på 90-talet. Sen har det ju fullständigt flippat ur i identitetspolitiskt och mångkulturalistiskt flum som har lett till det här. Men hela ditt resonemang utgår ju någonstans ifrån att, för jag har hört det här förr, det är många som har anklagat mig, det är mitt fel att migrationen har flippat ur. Nej, ditt är det absolut. Nej, men att vi på något sätt har radikaliserat det. Jo, men lite, men så är det. Vi är ju, och det tror jag ändå, om man tänker efter en gång till, att vi är ju faktiskt ett resultat av misslyckad migrationspolitik. Vi kom in i riksdagen för att det misslyckades långt innan vare sig Socialdemokraterna eller Moderaterna ens märkte det.
de här integrationsproblemen som vi diskuterar idag, det är, lyssnar man på debatten nu så kan man ju få intryck av att det här uppstod 2015. Jag har debatterat det här i snart 30 år. Det är inget nytt, utan det här är ju liksom, har funnits en, det har funnits en folklig opinion som har varit, ja, ganska stark, men ingen har kunnat kanalisera den, och då har moderater och socialdemokrater kunnat fortsätta bedriva en fullständigt huvudlös politik, förmodligen kanske mot bättre vetande eller för att man har taskig förankring i verkligheten och har inte sett de riktiga problem som har funnits. Så att, nej, jag köper inte att det hade blivit bättre, att det blev lite bättre nu, för nu är vi tillbaka på, för Sveriges del, normala nivåer vad gäller migrationen. Det, vi sticker fortfarande ut i hela världen. Ja, vi är på normala nivåer nu jämfört med 2015. Det är ju för att 2015, det var ju... Stefan Löfven var ju lite Bagdad Bob där när han stod på Medborgarplatsen, tror jag, och sa att mitt Europa bygger inga murar och allt vad det var. Men sen tog det 2 veckor och sen var det precis Åsa Romson satt och stod och grät på någon presskonferens och de ändrade politik fullständigt. Ja, det var 45 dagar mellan teambuildingövningen på Münchenbryggeriet, ja, till de satte vakter på, ja, Öresundsbron, vilket var en slags rekord i whiplash. Men det gick liksom inte att upprätthålla den här fasaden längre. Alla förstod, när man såg bilder på folk som vallfärdade över Öresundsbron, så förstod alla att det här håller inte längre. Men här är en central, förlåt mig Jan, ja, jag ska släppa in det, men från vänstern möter man ibland en argumentationslinje som är att pengar finns, bara den politiska viljan finns. Och jag vill mena, nej, så är det inte. Det räcker inte att det finns en vilja för att det ska finnas pengar. Det finns bara pengar om folk jobbar och skapar de pengarna först. Så att du kan inte bara med god vilja trolla fram resurser. Förr eller senare så tar de slut. Det är självklart att det är så. Och det är självklart, det är väl lika, alltså kommunistvänstern har alltid varit tossig, och det är därför ingen har lyssnat på dem, och det är därför de liksom alltid har varit en skugga någonstans som har, ja, hjälpt till att rösta med sossarna ibland. Det är det bästa de har klarat av. Men om man går tillbaka till, jag tycker det är viktigt att se när vi pratar om begreppet normalitet. Det som är vanligt här, man måste ju sätta det i paritet i någonting annat. Därför måste vi alltid jämföra oss med andra europeiska länder innan vi kan börja säga att någonting är just normalt. Men jag tror att ni missar att läsa in en sak, alltså, om man bara ser det rent som ett hittepå. Bara låtsas om du hade gått med i partiet med stort P, mitt sosseparti. Hur tror du det hade utvecklat sig? Att Sverigedemokraterna hade inte kommit in i riksdagen, jag hade värvat dig. Hur hade de andra partierna reagerat? Tror du inte att man tidigare hade gått tillbaka till en klassisk socialdemokratisk restriktiv migrationspolitik? Nej. Det tror du inte? Nej, det tror jag absolut inte. Alltså när jag kom in i kommunfullmäktige 98, och de socialdemokraterna som fanns i den församlingen där hade ju inte accepterat mig. Jag hade inte kunnat säga de saker jag kunde säga. De hade inte lyssnat på mig, utan jag var ju fascist liksom. Någonting hände där på 90-talet där du kunde inte diskutera de här frågorna längre utifrån ett sunt perspektiv. Du kunde inte ifrågasätta, utan någonstans så var det bara, det var givet att, ja, men vi ska bygga ett mångkulturellt, kulturellt pluralistiskt Sverige. Det bestämde vi på 70-talet, och nu har vi hamnat där. Vi vet inte riktigt vad det innebär, och vi vet inte riktigt heller hur vi ska komma dit, men vi har i alla fall bestämt att vi ska göra det, och då får man inte kritisera invandringspolitiken. Det är den verklighet jag liksom har fostrats i politiskt. Framförallt så var det ju en grej som hände där som är rätt anmärkningsvärd. Det är ju att ur ett ekonomiskt perspektiv så slutade man göra ekonomiska konsekvensanalyser. Och vi lever ändå i ett land där man gör en ekonomisk prognos om någon ska gå in på regeringskansliets toalett. Alltså vi har väldigt granulära analyser av precis allting. Och det är en dålig idé om det är så att man ska upprätthålla en sån här stor välfärdsstat som vi har, eller om man vill att någonting ska fungera, att inte ha koll på vad saker och ting kostar. Men det hör någonstans, min ingång i politiken, det är många som har åsikter om varför jag hamnade i politiken och varför jag valde det här partiet, som när jag gick med kanske inte var riktigt klok kanske som valde det här partiet. men med facit i hand så gick det ändå ganska bra så. Men nu tappar jag tråden fullständigt. Jag tänkte att det hade gått bra för dig oavsett vilket parti du hade valt, för att du är en otroligt skicklig politiker. Fast jag har inte valt parti för att jag vill vara
politiker. Nej, eller ens skicklig politiker. Och det hoppas jag verkligen. Jag gick in i politiken för att jag vill inte hålla på med politik. Jag vill fortfarande inte hålla på med politik. Jag har alltid sagt att jag är inte särskilt politiskt intresserad ens. Jag vill helst göra något annat. Jag skulle vilja bygga hus. Jag skulle vara som min pappa och mina bröder som är hantverkare. Liksom. Jag skulle hellre göra det. Men jag har liksom hamnat i det här av någon konstig anledning. Och det har liksom aldrig varit aktuellt för mig egentligen att gå in i något annat parti. Även om jag var festmedlem eller ölmedlem i moderat skolungdom en gång i tiden. Men det är en helt annan historia. Men jag tycker att det är bara en viktig sak att kunna göra. Att även för att man står kanske till och med på, jag ska inte säga på något sätt, ytterlighetskant. Jag tror att jag är en ganska pragmatisk socialdemokrat. Men att också kunna säga så. Alltså jag tycker att du är en skicklig politiker. Jag har ingenting emot dig som individ. Däremot så står vi för skilda ideologier. Och vi har olika idéer om hur vi ska kunna nå fram till ett bättre samhälle. Och jag tror att den politiska diskussionen för att vi ska kunna nå framåt, att vi ska kunna nå fram till mål, kräver att vi behöver gå ifrån det här liksom bara hata och bråka och vägra lyssna till att faktiskt se gemensamma mål. Och jag tror att det är vad som krävs att morgondagens politik ska kunna bli ljusare och bättre än den så som den har varit. Problemet är att vi går i precis motsatt riktning med ökad polarisering snarare. Och tyvärr är ju du ett undantag ditt parti. Jag tror att det finns många, många fler. Jag tror att det är så många, många fler som hålls tillbaka i att man, och nu pratar jag inte bara för mitt eget parti utan alla partier, utan man fostras i en perverterad ungdomskultur först genom de här broilerskolorna och där man liksom fostras och där statusen är att bete sig nästan till illa mot sina politiska motståndare. Man hetsar. Det är ju jättedåligt. Alltså, vi måste ju försöka komma fram till någon politisk konsensus för landet. Inte liksom som bara gynnar en själv i ens smutsiga politiska karriär. Jag skulle vilja ta ett avstamp i någonting som du sa för en liten stund sedan. Eller egentligen som Jan och Manuel, som ni båda har uttryckt. Och det är relationen där man, om man betalar mycket skatt så måste det finnas en ömsesidighet att man får någonting tillbaka. Så jag tänkte vi skulle titta på ett klipp som utgångspunkt för nästa segment i den här diskussionen. Som ni kan se på skärmen här. Nu rullar jag i kontrollrummet. Om ni är med på noterna så rullar jag igång det här klippet då, som är från SVT. Av 13 jämförbara länder ligger Sverige i topp vad gäller dödsskjutningar av unga män. Undersökningar visar att Sverige ligger i Europatoppen när det gäller dödsskjutningar av unga människor. Mm. Vad beror det på? Det var, om man går tillbaka lite grann i tiden så var Sverige förskonade från den här typen av brottslighet. Men alltså andra länder hade det problemet och då kanske vi inte riktigt såg det komma. Men vad beror det på att just Sverige sticker ut här? Som jag sa så tror jag att vi hade ett annat dödligt våld i Sverige förr som då har minskat. Medan andra länder hade den här typen av problem och vi såg nog inte det riktigt komma att också Sverige skulle kunna få den utvecklingen. Varför har vi fått det då? Ja, men återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Det där klippet, är jag tillbaka här förresten. Det här klippet tycker jag är fruktansvärt förnedrande och pinsamt att se. Hur han upprepar gång på gång att vi såg inte de här problemen komma. Den första linjen av argumentation i den här frågan är att om du förvaltar alla de skattemiljarder som folk betalar in i så många decennier så har du ju tillgång till bättre information. Det är inte som att du surfar in på Brottsförebyggande rådets hemsida om du är statsminister och kollar läget då. Du får ju underrättelseinformation. Det här tycker jag illustrerar det sociala kontraktet som håller på att gå sönder. När han sitter och säger att ja, vi hade ingen koll, vi vet inte hur det blev så här. Jimmy, vad är din kommentar på detta? Vi såg det inte komma. Ja. Det är inte bara detta. Det är ju ganska många områden tyvärr där... Skolan, ett annat område. De trixar med PISA-resultaten nu. Vi hade terrordåd, så såg man inte det komma heller. Vi har varit naiva och så vidare. Och det är ju fråga efter fråga. Och det är... Jag är ju själv inte den sortens politiker som har gått in i politiken för politikens skull. Vi var inne på det nyss. Jag har väldigt svårt att förstå det där. Faktiskt. Alltså nu har ju Stefan Löfven
ändå när den här intervjun gavs så har han varit statsminister i mer än 5 år. Mm. Han kan inte ha missat den här utvecklingen som ju inte har börjat under hans tid, utan den här är ju en utveckling som vi har, alltså den segregation och det liksom utanförskap och det har vi ju pratat om under så lång tid. Hur kunde man missa det här? För mig är det helt obegripligt. Jan Emanuel, han är partiledare för Socialdemokraterna. Vad säger du som socialdemokrat om det svaret som han ger? Det smärtar mig. Jag tycker det smärtar mig. Det är ju jättejobbigt att se, och jag kan inte annat än som socialdemokrat i just det här be om ursäkt för min partiledare. Det här blev inte bra. Och det är så självklart så att det är ingenting som kommer som en överraskning. Nej, jag tror det är viktigt att säga så att alla kan göra en taskig intervju. Ja, det kan vara så att det landar snett. Men jag uppfattar att det här är ganska representativt för hur den mentala beredskapen är. Och jag ursäkt, det som smärtar mig är ju förstås inte bara en enstaka intervju som inte riktigt blev som man hade tänkt sig. Utan det är ju förhållningssättet som vi har tappat. Och det är ju någonting som man antingen bara kan blunda inför och säga att det har vi inte alls. Eller så kan man be om ursäkt och säga att det gjorde vi. Vi tappade. Det här blev fel. Och som den politiska kraft som vi är, den politiska kraft som byggde det här landet, vi kan återskapa det också. Och vi kan gå tillbaka och vi kan säga till de människorna som är ansvariga, ni förtjänar inte folkets förtroende. Ni behöver flytta på er. Vi kommer behöva ha in nya människor som med insikt tar ansvar och se till så att det blir rätt igen. Jag skulle vilja... Alltså, någonstans vill jag ändå konstatera att du är ju romantiker. Ja, i det här. Och jag gillar verkligen att du är det, för att jag är också det någonstans i grunden. Jag önskar verkligen att jag kunde tro som du. Men jag har väldigt svårt att se Morgan Johansson stå och be om ursäkt, till exempel. Alltså det, tvärtom, alltså det är ju maktpolitiker som justitieministern då, som inte för så länge sedan stod i tv och sa att vi behöver inte fler poliser. Och frågade honom idag, så har han alltid i hela sitt liv kämpat för att vi ska ha fler poliser. Men och nu... Sverige har aldrig varit tryggare, sa han väl också, för inte så länge sedan. Hade det varit en av mina projektledare så hade inte jag varit intresserad av att höra hans jäkla ursäkter heller. Jag hade velat säga, okej, men berätta, vad har du för lösning? Hur ska vi fixa det här? Vilka resurser behöver du? Vad ska jag, liksom, vi måste korrigera organisationen. Liksom, någon som sitter och... Det var mitt fel att det blev men så nu, här. Så. Nu måste vi också komma ihåg att socialdemokratin är inte jag, det är inte Morgan Johansson, utan det är folk. Det är människor med engagemang. Och när människor ser när saker och ting går fel, så tror jag, och jag är ganska övertygad om, att Morgan Johansson kommer få be om ursäkt för en hel del saker. För att det kommer folket till slut att kräva. Alltså medlemmarna ser ju när det inte går bra. Och ska vi få vårt parti att få uppleva den storhetstid som vi också har haft, så måste man se till vad som har fungerat och vad som inte har fungerat och göra rätt. Och jag skulle säga att många av de uttalanden som ministrar har gjort, oavsett om det är socialdemokrater eller, förlåt Gud att vi gjorde så här, men miljöpartister, så kommer det krävas ursäkter. Och det måste ske från alla håll för att människor ska kunna ha respekten för politiken. Människor med makt måste kunna be om ursäkt om man har gjort fel. Och inte bara, det är också, konsekvens är ju inte bara att säga så här, förlåt och så var det lugnt. Konsekvens är att byta ut politiker som inte har lyckats. Ja, men det är, alltså, i Sverige får man avgå som politiker för något man kanske har skrivit på Twitter. Eller, så, men har du havererat ett helt land så kan du sitta kvar som minister i decennier utan att någonting händer. Och det är, då är ju någonting allvarligt fel. Det finns ju någonting som är lite kaputt här i liksom accountability-modellen också. Eftersom mandatperioderna gör så att du kan fatta beslut inom din mandatperiod där de ekonomiska konsekvenserna blir synliga först långt senare på grund av det ledtider på den här typen av beslut. Så att tills dess är din politiska karriär redan över, och då är det lätt för din efterträdare att säga att ja, det gjordes många misstag då och vi har ju ändrat vår politik nu, etc. Liksom. Det har varit nästan omöjligt att driva ett företag på det sättet hade aldrig kunnat fungera. Och med det som avstamp, så en sån här bugg i systemet som jag tycker man kan se, jag vill gärna höra vad ni båda tycker om det.
Det är så här synen på brottslighet som offerskap, vilket då genomsyrar den svenska kriminalvården, som är just kriminalvård för att betraktas som vård. Och brottsbalken trädde i kraft den 1 januari 1965 och ersatte då 1864 års strafflag. Och i princip så är poängen här var att synen på människan blev att man betraktade människan som ett resultat av omständigheterna. Och det är det som har lett till att allting förklaras med socioekonomiska faktorer. Oavsett vilken djävulskap folk hittar på så är det så att ja, men då måste vi ha mer skatt eller vi ska fler projekt eller fler åtgärder. Vad säger du om det här, Jan Emanuel? Offerskapet hos en brottsling, någon som har förstört en annan människas liv. Det finns ju tyvärr rättsfall där man har tagit hänsyn till kultur eller bakgrund när man dömer en person. Jag tror att det som samhället behöver är en fullständig omvälvning när det gäller utifrån vems perspektiv man ser. Jag tror att samhället alltid till 100% måste utgå ifrån brottsoffret. Man måste också prata om när en människa straffas, för det är faktiskt det man gör när man hamnar i fängelse, så måste det stå i proportion till det brottet som personen, brottslingen, har begått. Och du måste även i straffet ta hänsyn till den personen som har blivit våldtagen, den mördades anhöriga. Vi får inte bedriva ett samhälle där vi skändar minnet av mördade personer genom att inte straffa dem som har mördat. Och här måste vi också, när man pratar om vad som är normalt, vi kan inte jämföra med våra egna, nästintill, det här är ett hårt ord, men perverterade straffsatser. Vi måste ju se till de andra europeiska länder, det är jämförbara länder, och se hur man agerar. Det är klart som attan att vi måste ha livstidsstraff som är livstidsstraff. Det kan inte vara möjligt att människor som mördar kan liksom se de anhörigas rädsla kanske 6 år efter begånget brott. Det finns säkert mycket värre exempel än så. Mm. Jo, jag håller med. Du är lika mycket socialdemokrat som jag är miljöpartist, känner jag. Ju längre den här diskussionen går. Jag skulle säga precis tvärtom. Det jag säger är ju socialdemokrati, för det är ju den det vanliga arbetande människans grundläggande värderingar som företräds, det vill säga socialdemokrati. Fast i det här fallet så är det, för att det Henrik sätter fingret på här, det är ju socialism. Liksom. Mm. Men socialism är generellt av ondo, det är bara att se till historien. Rent ideologiskt har fallit ut i kommunistiska länder. Det är ju bara smärta och dålighet. Sen så finns det ju en socialistisk tanke som man har översatt i demokratiska styrelseformer som har påverkat demokratiska partier på ett positivt sätt. Men socialismen som grund när den faller ut i kommunism, det är klart att det blir ingen som, förutom någon stackars vänsterpartist som fortfarande håller kvar vid det. Nej, kanske inte. Men det är, likväl så är det ju, apropå den här diskussionen, det är ju nästan, nu har det ju hänt lite även i den frågan, men det är ju nästan förbjudet att prata om straff i den här, jag får inte göra det i Sverige idag. Nej, det får man ju. Men straff är fel. Vi har kriminal, precis som du påpekar, vi har kriminalvård, vi straffar inte, utan vi ska vårda de kriminella och så. Och det kan finnas en poäng med det säkert. Det finns säkert en och annan där det funkar också, men den förhärskande attityden hos alla så här kriminologer och liknande i det här landet specifikt är så här entydigt då överens om att allting förklaras med socioekonomiska faktorer. Men precis nu har det börjat äga rum en liten svängning i den frågan, för att läget har blivit så illa att det hänger knappt ihop. Den analysen hänger knappt ihop längre. Det räcker att jämföra med Danmark för att se alltså den praktiska skillnaden. Mm. Men det finns ju en väldigt viktig skiljelinje när vi kommer till straff och vård. Det är för att vi ska ju anpassa straffen när vi vet att för samhället är det nyttigt. När det är en individ återfallande i grov kriminalitet ska ju låsas in på lång tid. Både för att man kan se att det hjälper, för att det är bra, med främst för samhället och brottsoffret, men också för individen som oftast är ung när brottet begås, släpps han ut och när han är 40-45, så då har man lugnat ner sig. Det är bra. Däremot, om du kör på fyllan, jättedumt, men att sätta dig på Kumla, det gör ju bara samhället en otjänst. För dig vill vi ha ute och skattande och arbetande. För dig så funkar ju fortfarande den sociala skammen.
Så som kriminalitet, som vårat sätt att vårda kriminella är ju byggt på ett samhälle som inte längre finns. Det vill säga på 70-talet när det var någon så här någon snubbe ute i någon liten stad som beter sig illa och hamnar på kåken. Alla pratar, hör du gör han? Sitta på kåken. Fruktansvärt. Mm. De som nu hamnar på kåken för gängkriminella våldsverkare, för dem är det bara en högre status. Det är klart att de måste låsas in jättelänge. Medan den som fortfarande drabbas av den sociala skammen för ett småbrott någonstans, vad ska han in på kåken och göra? Det finns ingen anledning att ge en fotboja, se till att de betalar mycket, mycket böter, fortsätt jobba. Och de som vårdas på kåkarna, de ska ju lära sig att arbeta. De ska ju få en utbildning så att det finns en försörjning när man sen kommer därifrån. Det kan inte vara så att man ska friva så här, vad vill du göra idag? Jag skiter i. Ja, men vet du vad? Då kan du skita i att lämna kåken också. För om du inte ens kan ta direktiv i fängelset, hur ska du kunna ta direktiv ute i samhället? Alltså det är vissa saker som det kan låta, du förenklar. Jag skulle säga nej, jag gör inte det. Utan det finns fortfarande möjligheter att begagna sig av det sunda förnuftet. Det vanliga sunda förnuftet som kanske inte alls är jättevanligt, men det går att begagna sig av det. Men det är alltså, vi har ju, perspektivet är ju brottslingens i väldigt hög grad. Jag håller med om att det borde vara brottsoffret snarare. Och det är självklart. Brottsoffrets rätt till upprättelse, det är det ena. Men det andra perspektivet som är minst lika viktigt är ju att upprätthålla respekt för lagarna. Mm. Och att upprätthålla och att skydda laglydiga medborgare från farliga människor. Det är ju det främsta skälet till att hålla farliga människor inlåsta. Mm. Sen kan man säkert vårda dem när de sitter där, och det är klart att det ska inte vara meningslös förvaring, utan det är klart att man kan lära dem ett jobb eller man kan på något sätt försöka återanpassa dem till samhället, men det kan ju inte vara liksom själva utgångspunkten att farliga människor så fort som möjligt ska ut i samhället. Nej, och det finns heller inget, och nu säger inte jag att vi ska bygga jätteobekväma fängelser, men jag tror att man måste våga. Om man gör på samma sätt som man alltid har gjort så kommer utfallet bli likadant som det alltid har varit. Vi kan komma fram till att svensk kriminalvård, det har gått så där. Återfallsfrekvensen ligger någonstans typ 80%, 70-80%. Tittar man på kostnaderna så ligger vi 10 i topp, inte i Europa, i världen. Vi bedriver nästan världens dyraste kriminalvård. Finns det någonting att prioritera där kanske? Finns det? Och då ser man så här, det här är ju populism. Ja, det är väl klart att en människa som har jobbat ett helt liv ska få kosta mer än en brottsling. Och du säger, det här är populism. Nej, det är inte populism. Om det är populism så vill jag vara populisten. För att det finns möjlighet att förhandla ner de här kostnaderna, alltså kanske till hälften, inga alla gånger. Men det finns ju europeiska länder som gör det här så kanske 8 gånger billigare. Mm. Varför kan inte vi kunna använda oss av våra europeiska vänner när det gäller den formen av tjänster, när vi gör det i allting annat? Hur kan det vara fult? Hur kan det vara fel att rationalisera någonting som blir billigare och effektivare? Men till stor del så hänger det ju ihop med vad ditt parti höll på med under 60- och 70-talet, som byggde fram en ideologi som handlar om att vi som svenskar är det mest moraliska landet i hela världen, och vi har kommit längst i synen på den här typen av frågor. Och vi har en socialistisk grundsyn som handlar om att om en människa gör någonting dåligt så är det för att samhället inte har varit tillräckligt duktigt på att hjälpa den personen bli bra. Ja, det är ju en extrem förenkling du lägger fram, samtidigt som att den också har sina poänger. Ser man till den utvecklingen som var under 60- och 70-tal, så det var inte så att den forskningen som vi har till oss nu fanns då. Mm. Det här var ju en period när vi prövade oss fram och verkligen försökte se vad som var det bästa. Det som var problemet, det var ju när vi väl hade kunnat när man kunde gå tillbaka och se att det här blev dåligt. Mm. Då skulle man säga, okej, vad dåligt det blev. Nu ber jag om ursäkt och så gör vi rätt. Eller gör om, testa någonting nytt. Men det man gjorde, det var att man bet sig fast i någonting som man såg inte fungerade, kastade mera pengar på den dåliga idén och gjorde mer av den i förhoppning om att den dåliga idén skulle bli bättre om den blev dyrare. Och det kan vi ju säga, det blev den inte. Nej. Så är det. Vi har ju för ungefär ett år sedan så gick rikspolischef Anders Thornberg ut och sa i media att den svenska kriminalitetsutvecklingen saknar internationell motstycke. Och det här är ju oavsett vad man står i frågan, för att det snurrar runt väldigt, väldigt mycket olika tolkningar av olika siffror vad kriminaliteten egentligen är. Det är en väldigt, väldigt infekterad fråga. Men oavsett vad man ställer sig, liksom hur man ska tolka de här olika signalerna,
så blir resultatet för samhället när du upplever en förhöjd konfliktnivå omedelbart ganska påtagliga. Jag menar, jag har ju en situation själv. Om 3 veckor så flyttar vi ifrån Malmö. Vi har köpt ett hus och flyttar ut på landet därför att jag vill inte mina döttrar ska växa upp där längre. Och det här hänger ju ihop med oavsett vilken trygghetsundersökning du gör. Det finns en viss mått av tillvänjning till den situationen att folk blivit vana vid att det smäller ibland i Malmö. Det smällde inte i Malmö när jag växte upp. Jag är 110% på det. Och då får du ju som en konsekvens att människor som jag, medelklass, över medelklass, de tar sitt pick och pack och så drar de iväg någonstans för att det ska vara lättare för deras barn. Och då får du ju en situation där det här samhället som ni båda pratar om i högre grad än vad jag gör, det går i sönder. Så hur korrigerar man det när vi har hamnat där vi har hamnat? Jag vill visa ett klipp till här då. För det här är igen från Sveriges Television. För det är ju otroligt mycket högre än perioden. Så som kriminaliteten är nu så finns det ingen quick fix, utan det kommer att ta 10 års hårt arbete från hela samhället om vi ska få ordning på det här. 10 år? 10 år, minst 10 år. Jag kommer att bli svårt förvånad om brottsligheten har minskat om 10 år. Vi ska vara glada om den har ökat lite grann bara. Den svåra men helt öppna frågan är alltså, hur i helsike löser vi det här, Jimmy? Ja, vi måste ju dels komma bort ifrån det här tänket som vi har diskuterat och börja fokusera på brottsoffer, börja fokusera på att skydda samhället och upprätthålla lag och ordning genom att vi straffar grovt kriminella, vi straffar farliga människor. Vi håller farliga människor borta från gatan länge. Det är liksom grunden. Just det sista du säger där, det svängde ju till och med Jerzy Sarnecki nyligen om att det har han effekt. Svänger snart igen, så det är lugnt. det är möjligt, men att hålla farliga människor från gatan, det reducerar ju kriminalitet, för de är ju inte där och gör brott. Sen huruvida det botar dem i den mån man nu kan bota folk då, det är väl en annan femma. Det är faktiskt helt ointressant tycker jag i det sammanhanget, om man kan bota dem eller få dem att återanpassas till samhället, det kan inte vara liksom det viktigaste perspektivet. Utan det viktigaste måste vara att skydda laglydiga medborgare. Det måste vara så. Ett amoraliskt beteende är inte en sjukdom. Det är svårt att bota. Det är därför det blir lite märkligt när man pratar om kriminalvård. Däremot så finns det finns ju sociala beteenden, främst hos unga personer, som man kan jobba med om de inte har gått över gränsen. När polisen säger att det finns ingen quick fix, så är det ju också en sanning med modifikation. Jag säger inte att det är, eller faktiskt, med politikens hjälp och som man kunde ge polisen de befogenheterna och de verktygen som de behöver. Så den här senaste insatsen som folk liksom har raljerat lite grann över för att det fortfarande är så mycket skjutningar. Vad heter du den? Tänker på Rimfrost. Rimfrost eller Permafrost. Eller Rimfrost. Ja, ska vi ta och titta på det klipp? Vi har ett klipp med Rimfrost. Ja, okay. Vi kan köra den också. Om vi tar Permafrost. Ja, men det var väl någon debatt någonstans som sa att det var den nya nu. För det är ju otroligt mycket högre än perioden innan. Mellan juli och november 2019, 12 döda. Mellan december 2019 till april 2020 under Operation Rimfrost, 25 döda. Men hela idén med det här, vi ser ju att målen här är att få ner skjutningar, få bort de här fruktansvärda gängmorden. Och när ni satsar som mest, då fördubblas antalet dödsskjutningar. Det måste väl vara ett misslyckande? Ja, och här svarar han ju med att den trygghetsundersökningen då visar att det har blivit lite bättre i Malmö. Vilket det kanske var. Men förlåt, tillbaka till dig, Jan Emanuel. Ja, nu fick jag ju sån här. Det är vissa saker som man går igång på. Just den här trygghetsundersökningen är ju en sån sak. När man frågar folk och så säger de så här, men trygghetsundersökningen pekar på att de upplever lite mer trygghet här borta någonstans. Och så har man fortfarande verkligheten kvar som går att mäta. Mm. Där man ser, när man ser ut så statistik och liknande. Men det jag vill komma fram till innan klippet. Tittar man på när de tog fram statistik under den här Rimfrost. Så då kunde man ta fram de kriminellt mest aktiva inom de här gängen. Alltså de vet var de finns någonstans, vilka lägenheter de huserar, vilka som är hangarounds och prospects, hur de här gängen snurrar. Det betyder ju
att man vet också vilka som skjuter. Och man vet också vilka som riskerar att bli skjutna. Och nu går man in på den basala problematiken som du pratade om i programmets början. Alltså på det här frihet och vems frihet är det vi ska liksom låta finnas. Det går. Nu lägger jag inga värderingar i det, men jag säger att det går. Och ta alla de här personerna. Säg att vi skulle ta, nu tar jag, säg 250 personer i Sverige. Om de personerna skulle tas bort, inte tas bort, utan vi begränsar deras rörlighet. Det kan vara till exempel att de får bara vara hemma, vara i fängelse eller vad vi nu bestämmer för någonting. Men skulle man göra det så skulle det betyda så enormt mycket för Sverige. Och här kan man säga, men är det görbart utifrån just frihetsbegreppet? Görbart, ja. Hur vill vi göra det politiskt? Jag säger inte, men det finns lösningar. Jag håller med. Men jag får bara säga någonting om det här med trygghetsundersökningar jag också då, eftersom ni båda har tagit upp det. Men man mäter ju dels folks upplevda trygghet. Det tror jag Brottsförebyggande rådet gör. Och sen säger alltid polisen att ja, fast nu känner de sig otrygga här, men när vi tittar på statistiken så finns det ingen anledning. Så säger de alltid i min kommun i alla fall. Så, ja, men nu har otryggheten ökat. Nej, det stämmer inte. Det har den inte. Men det som är intressant är ju att när antalet anmälda brott minskar drastiskt, till exempel på en plats, så brukar det snarare vara tecken på att det är något väldigt strukturellt som har hänt. Att det är på väg att bli ett utanförskapsområde till exempel, där man slutar anmäla och där man istället börjar liksom ha egna processer. Så att statistik, ja, det går att mäta brottslighet, men det är ganska svårt att tolka och analysera siffrorna. För det kan egentligen vara något helt annat än vad det ser ut att vara. Ja, och en grej som händer här, det är ju att när staten rullar tillbaks och inte kan hantera de här situationerna, då steppar civilsamhället upp och det blir konsekvenser. Om man tittar på Seved i Malmö, det är en stadsdel som är ett utanförskapsområde på steroider, skulle man kunna säga. Det är också det enda området i hela Sverige dit Postnord inte levererar överhuvudtaget. Och motsvarande kan jag säga så att, för att jag känner många människor som arbetar inom e-commerce, som driver olika typer av bolag då, som levererar varor etc. med olika typer av budföretag. Det finns då regioner som är svarta hål på kartan där de säger att vi kör inte dit. De här människorna, de hederliga människorna som bor på de här ställena, de kan inte beställa en tröja på grund av att säkerhetsrisken bedöms för hög. Och det här är så himla känsligt och det blir sådana, Per Gudmundsson tog upp det här för flera år sedan liksom, och etablerade begreppet no-go-zone, och så hängde alla upp sig på begreppet no-go-zone. Vi har ingen no-go-zone. Nej, men det finns områden som är så farliga att vara i så att det blir svårt för kommersiella aktörer att transportera varor. Men de sätter upp regelrätta vägspärrar i Seved till exempel. Det är ganska många år sedan. Ja, och Göteborg nu. Men det är nu också, ja, precis. Ja. Och det, då går vi tillbaka till Mats Löfving här som lite blev grillad av Anna Hedenmo precis här. För att han gick ju då ut och pratade om den här klankriminaliteten för nu är det väl en 2 månader sedan ungefär. Och då blev det samma typ av reaktion från det politiska och mediala etablissemanget, att man hängde upp sig på valet av ord. Är det rätt att kalla det här för klankriminalitet? Liksom, borde vi använda andra ord? Det är samma sak som med de här no-go-zonerna. Så det finns en besatthet vid definitionen av orden man vill använda det för att man ska kunna vara kvar i den här bilden av de socioekonomiska faktorerna som förklaringsmodell på något sätt. Så länge vi inte kallar det fula saker så är problemen på något sätt mindre eller mer möjliga att hantera. Och då blir min fråga igen. Nu är det redan så att de här svarta fläckarna finns. Nu är det redan så att i Malmö, alltså kommunen där jag bor i, där pågår just nu vad som kallas för white flight. Det är helt enkelt att människor som jag flyttar helt enkelt därifrån. Många fortsätter att jobba i stan, så pendlar de in och så får barnen gå i skolan utanför. Och det blir ju en konsekvens. Det blir som i Detroit i USA. Vi har en innerstad med bidragstagare och fattiga människor. Det ser jag som ett stort problem. Det som libertarian, jag ser det som ett stort problem att vi hamnar i en sån situation där det inte längre finns liksom meritokratiska möjligheter att få saker och ting att funka. Så vad gör, det här är ju en stor knäckfråga för hela Sverige.
Vi är underfinansierade i alla de här sektorerna och vi har den här säkerhetsproblematiken också som är unik. Vad skulle du vilja göra, Jimmy? Nej, men jag tycker Jan Emanuel är någonting på spåren här. Alltså, du pratar om de här 250 individerna. Jag tror tyvärr att de är många fler. Tittar man i Danmark så har man ju, jag tror man har en lista på 3000 gängkriminella. Mm. Och en ganska stor del av dem sitter idag i fängelse, vilket man är väldigt nöjda med. Men man behöver åtskilja fler på något sätt kontroll över och så. Eller åtminstone rörelsefrihetsberövade i någon mening så. Det är ju en nyckel för att så länge de människorna går lösa och kan agera och verka så är det väldigt få andra åtgärder som har någon som helst effekt. Därför att de stoppar ju alla de här övriga åtgärderna. Det gäller ju även all socialprevention, allting sånt. Det stoppas ju av de här individerna som är förmodligen några tusen i Sverige. Vi måste komma åt dem på olika sätt. Det är, innan vi har gjort det så blir det nog väldigt svårt att göra så mycket annat. Det finns en klok sägning som har gått ifrån att vara en klok sägning till att bli en floskel. Det blir ju så när man använder någonting flera gånger utan att man sätter verkligheten bakom. Och det är att man ska vara tuff mot brotten och man ska vara tuff mot brottens konsekvenser. Eller tuff mot orsakerna till varför den här kriminaliteten uppstår. Ja, det låter som ett gammalt djungelordspråk. Ja, fantomen. Det är fritt översatt. Det är ett anglosaxiskt begrepp som man har översatt, fritt översatt i svenska. Det är mitt fel. Jag tror det var Blair som sa det. Och sen så, ja, självklart tog han det från någon annan. Mm. Men hur som haver. Tittar man på, jag tycker mycket om den här den satsningen man gjorde i New York som man där the broken window teorin. Mm. Det gick ju ut på att man angrep de så små saker. Man gick på folk som plankade på tunnelbanan och så gick man vidare. Man kollade vad de hade på sig och så visade det sig att jättemånga av dem hade knark på sig, de hade vapen. Var tionde hade vapen på sig. Jag tror att var fjärde hade narkotika på sig. I Sverige så har vi ett problem när det kommer till auktoriteter. Normalt sett så har det funnits att man har någon form av så här, man lyder vuxna eller åtminstone äldre eller man om det kommer in en, de jag älskar mest av alla så här gnälliga kärringar som kommer på tunnelbanan så tar ner fötterna från dynan. Jag älskar dem. Det är dem jag vill ha fler. Alla borde vara så, men hur som helst. När man tillåter i klassrum, i tunnelbanan, i det offentliga rummet att småligister beter sig utan att de får en konsekvens. Det urlakar moralen, det urlakar samhället. Det är där man måste börja. Att när någon beter sig på ett tidigt stadium, om jag ser någon som sitter med fötterna upp eller ännu hellre höjer rösten mot läraren, det är klart att den personen inte ska vara klar i klassrummet. Men här är du inne på någonting jättebra, för jag älskar också den där tanten. Ja, det är civilsamhället, hederligt folk som säger så att stopp, det här duger inte, ta ner fötterna, det blir smutsigt på sättet. För att vi vill ju inte heller hamna, vi vill inte ha en polisstat heller. Jo, i viss mån håller jag på att säga. För när de här ungarna inte lyder civilisten på tunnelbanan så ska det inte vara så att när den här civilisten går fram och slår bort fötterna på ungen och utsätter som folk, då riskerar han att torska. Mm. När de inte lyder och det sitter en kamera, någon polis ser, så ska de in och slita ut den där ungen och förklara hur du lyd folk, bete dig. Och klarar inte av att bete dig, då blir det konsekvenser. För om man blir tillsagd utan konsekvenser så blir det just en floskel. Då är det ingen som bryr sig. Och det är där samhället måste gå in och visa. Våra poliser kan man inte spotta på. Tror du någon spottar på en polis i Finland? Eller spottar på en polis i Spanien? Men varför spottar man på poliser i Sverige? Jo, för att det inte blir några konsekvenser. Jag vill säga, spotta på en svensk polis, åk i backen, bli bojad, bli inlåst. På en gång, lyder du inte polisen så ska du bli bojad. Det finns en lag i Spanien som jag bara tycker så mycket om. Det är att om polisen säger åt dig så här, backa. Och han inte backar, då får personen gripas. Det är väl klart att en person som inte lyder polisen ska få bli gript. Och det är väl klart att när polisen åker ut i en förort och det kommer ett gäng ungar och skriker och härjar och försöker vara hotfulla. Klart att de ska ner i backen och bojas. Hur kunde det bli så här? Ja. Hur kunde det bli så här? Ja, och det här är, låter nästan så här. Ja, vi kan se hur det kunde bli. Och då kan man antingen så här blunda för det eller göra någonting åt det. Och där vill jag ödmjukt. Jag vet inte om jag kan be om ursäkt. Jag tycker alla som har varit involverade i den utveckling som har varit
ska se till vad som har gått fel och säga att jag har också varit en, alla har vi på något sätt varit bidragande, för vi har inte sagt till tillräckligt hårt, tillräckligt tidigt. Men nu är vi där, så nu kan vi göra det tillsammans. Det är inte så länge sedan som man åkte ut till, var väl Järva någonstans här, och bjöd på saft och bulle. Ja, dialogpoliserna. Ja, till de som hade kastat sten någon vecka tidigare eller så. Alltså det är ju helt absurt. Men det är någonstans där vi har hamnat. Och det är... Men nu har vi sett de ståligheterna och då ska vi se till att vi inte gör om dem igen. Ingen mera saft och bulle. Då ser man så här, men det här med hårdhandskar. Ja, alternativet till hårdhandskar är ju mjuka handskar och de har vi testat jättelänge. Alltså så måste vi göra någonting nytt. Jag vill passa på att understryka i sammanhanget att jag har den djupaste respekt för vår ordningsmakt så som fungerar. Jag känner många som är aktiva poliser och de gör ett stenhårt och extremt otacksamt jobb som det är. Och jag skulle nog uppfatta, och jag har fått det här intrycket av många som är verksamma, att de behöver folkets stöd. Alltså, ja, de behöver höra från oss som är civilister då, att vi ställer upp på det de försöker göra. Men jag tror att alla vi som sitter här är nog överens om att ge polisen verktyg. De måste få nya verktyg för att de är dimensionerade för att möta en kling och klang dimensionerad verklighet som är Pippi Långströms gata. Medan det som pågår på gatorna nu är mycket mer brutalt. Helt rätt. Så är det. Jag pratade med en polis senast idag som uttryckte just den här frustrationen över att man har förvisso befogenheter. Du kan slänga någon i backen som har begått ett brott, men man vågar inte göra det för att man blir filmad. Och sen hamnar det i tidningen och så blir det ett jäkla liv. Och den här amerikanska situationen vi har sett nu under egentligen hela det här året spiller ju också över på vår polis. Man är ifrågasatt av starka liksom, politiska, ideologiskt drivna krafter. Mm. Och det är allvarligt. Vi måste komma fram till en situation där vi ser att vi har ett system i nuet som är anpassat till någonting som var för 20 år sedan. Vi ser att det är så och då måste man också göra någonting åt det. Och det är inte bara ett parti som kan göra, utan då måste vi samarbeta över partigränserna och vi måste ha ett gemensamt mål någonstans. För att ska man få en förändring så måste man göra just en förändring. Man kan inte fortsätta göra samma sak igen. Vi har dragit över ganska mycket. Jag har ett ämne kvar som jag tänkte jag skulle, om ni har tid båda två, skulle vi köra det också, men jag kan komprimera det lite grann så det blir lite snabbare. Ska vi? Ja, kör på. Ja. Då säger jag så här, nu har vi pratat om en massa saker som inte fungerar. Där det saknas pengar, där det saknas resurser, där det är ofinansierat. Jag vill prata lite grann om ekonomin. Och här citerar jag mig själv då. Jag säger så att, för att har man ingen ekonomi så är alla de andra sakerna vi pratar om betydelselösa. För att har du ingen ekonomi så har du varken frihet eller trygghet. Först måste du ha en ekonomi. Det måste finnas några resurser för att du ska kunna göra någonting alls. Och då är det så här att nu lånar, du var inne på det här tidigare, nu lånar den här JÖK-regeringen en jäkla massa pengar, någonstans med 100-150 miljoner kronor. Och de använder covid-krisen för att runda det finans... 150 miljoner? Miljarder, miljarder kronor. För 150 miljoner gör vi av med på absolut ingenting. Ja, det går så här. Ja, precis. Jag tänker att du gör på en helg. Liksom. Ja, bensinpengar. Inte ska väl jag... Men de gör det för att runda det, de använder covid för att runda det finanspolitiska ramverket. Då, liksom. Och konsekvensen av det här är att den sittande regeringen, de har alltså ett 4 gånger större så kallat reformutrymme än vad en normal budget har. För att de lånar alla de här pengarna. Och det har de använt för att alla de här partierna som egentligen inte är överens ska få varsin bunke pengar. Och det är rätt tydligt om man tittar. Det finns en video på min kanal någonstans som handlar om just det. Där alla säger att det är en sjujäkla satsning på just det som våra väljare vill ha. Samtidigt så har vi en situation där den svenska kronan faller. Vi har en situation där vi just nu befinner oss mitt i en pandemi. Så att hela den globala ekonomin är på väg in i en lågkonjunktur. Och då undrar jag, hur ska vi förvalta produktiviteten så att vi kan
dels fortsätta utveckla välståndet, men hur vi ska kunna betala för alla de här grejerna som behövs. Vad har ni för syn på det? Jag lämnar ordet till Fritt. Jag tänker allt är väl löst nu när Trump försvann. Det är inte så enkelt. Ja. Nej, men apropå det här med att låna pengar, för att det kan man ju raljera över såklart. Men jag tycker inte det är orimligt att man lånar pengar för att satsa sig ur en kris. Det är ganska normalt. De flesta partier gör ungefär så. Sen handlar det om man satsar det offentligt eller om man satsar pengarna privat och så. Men det är ju alla ganska överens om ändå att det är rimligt att öka, att gasa helt enkelt när det går lite sämre. Nu är det här en väldigt speciell kris vi befinner oss i som ingen riktigt har hanterat för oss. Men vi lånar ju i vår budget mycket mer än vad regeringen gör. Och jag står för det. Jag tror att det är bra. Men till skillnad från regeringen då, som använder de här lånade pengarna för att tillfredsställa de här olika fyra olika partierna och deras olika intressen och väljargrupper och egentligen gör samma saker som de hade gjort i alla fall. Bara att nu tar de chansen, lite som du är inne på. De tar chansen nu för att nu finns det oändligt mycket pengar. Så har vi tittat på hur kan man hantera den här krisen här och nu? Hur kan vi få den här kickstarten i ekonomin? Hur kan vi hålla konsumtionen igång trots kris och så vidare? Och så har vi landat då i de här, vad var det du kallade dem? Knallpengar? Någonting negativt i alla fall. Stollepengar. Helikopterpengar. Jag var väldigt skeptisk till de här helikopterpengarna. Det är inte helikopterpengar, för helikopterpengar är något, det är ju Riksbanken som trycker pengar helt enkelt och delar ut. Men det är ju en form av, principen är ungefär densamma. Att staten ökar sina utgifter jättemycket och så ger man medborgarna en peng som de ska sätta sprätt på. För att våra företag ska ha något att göra under krisen. Jag tror på det och jag blir mer och mer övertygad. Ju mer man skriker på mig att det är fel, desto mer övertygad blir jag om att det är det enda förslag jag har sett. Nu är jag inte helt objektiv i det här, men det är faktiskt det enda förslag jag har sett i alla de här krispaketen som faktiskt är utformat efter krisen. Inte utformat efter liksom ideologi eller utformat efter vad man egentligen skulle vilja göra om det fanns obegränsat med pengar. Utan det här är en ren krisåtgärd bara. Jag vill lyfta det här till ändå ett makroplan en bit upp till så att vi inte blir covid-specifika. Jag vill visa ett diagram här. Men jag måste bara, ja, vi kan ta det sen. Kolla på den här. Det här är data från EU-kommissionen då. Du tänker att vi ska hinna läsa. Ja, precis. Läsa allt det. Nej, men det är den här bilden. Jag hoppas den ligger ute så tittarna kan se den också nu. Det är gällande då att Sverige har en väldigt, väldigt låg tillväxt per capita jämfört med nästan hela övriga Europa. Samtidigt som vi har då en fallande krona, samtidigt som vi har redan gått igenom. Vi har ett finansieringsgap i kommunerna på 6 år på 90 miljarder kronor. Samtidigt, alltså systemiskt sett, jag kommer tillbaka till det här för det är min bakgrund, liksom, att titta på det som ett företag. Ekonomiskt sett så ser det här, det röda siffror överallt. Hade det varit mitt bolag hade jag haft panik. Jag haft panik. Ja. Och jag kan säga en sak. Ditt bolag hade inte fått låna pengar på banken för att strö ut till medarbetarna. Och jag tycker att det är fel det du gör och faktiskt alla partier gör. Jag tycker det är oansvarigt. Man lyfter ett ansvar som är vårt till våra barnbarn på ett sätt som man inte har ens tänkt på tidigare. Det man faktiskt måste se till, och nu är det ju covid-specifikt för att det är just covid vi håller på med. Mm. Det sättet där man tror att man, om vi bara ger jättemycket pengar ut, men vi samtidigt så tillåter vi våra företag gå omkull. Vi stänger, nu så har vi ju beslutat att återigen liksom dra ner på saker och liksom gör mindre av saker. Det man inte tar upp i debatten och det som verkligen borde resoneras kring, det är ju hur stor skillnad är det när det kommer till kritan. Alltså de här jobbiga frågorna som är till exempel när det kommer till kvalitativa levnadsår. Skillnaden i död när det är en så kallad vanlig influensa och det som vi har nu. Om man ser till den lilla skillnaden och ser till de extrema ingreppen vi gör i samhället som slår på ett sätt mot ekonomin, som slår undan benen inte bara för dagens företagare utan också morgondagens. Och så sitter ni som också har, alltså, du sitter ju ändå i riksdagen tillsammans med massa andra, ett stort parti. Så det är inget parti som går emot och säger att nu får ni väl skärpa, inte kan vi låna pengar och bara för att sen liksom ge bort dem och tro att det är lösningen. Utan istället se vad kan vi göra för att faktiskt våga gå emot det här stängningshysterin.
att faktiskt se till att hjälpa de personerna som är i riskzon att komma undan, men istället öppna samhället istället för att gå åt andra hållet. Ser man på just de faktiska talen, så ser man så här, nu är den stora nya anledningen. Nu säger man att okej, dödsfallen är, om man nu ska se till kvalitativa levnadsår i förhållande. Ja, men det var inte så mycket, men nu finns det också långtidscovid, och det är det som är den nya faran. Det är därför vi måste återstänga. Ja, men så, när kom den fram, och vad finns forskningen på den, och vad är det vi egentligen hänvisar till? Den hysterin som vi nu istället bygger på, som slår undan, alltså som vi kan skada vårt samhälle, så vi kommer in i en ekonomisk depression som vi aldrig har ett motstycke till. Och då försöker man mota det genom att trycka nya pengar eller låna ännu mer pengar. Jag kan säga att det är en dålig lösning. Lösningen finns i samhället, och vi måste låta samhällets företagare finnas till och finnas kvar. Nu måste jag få svara på detta. Men man kan ha det. Jag har ett helt annat perspektiv. Jag har ju velat stänga mycket mer, fast initialt, för att sen kunna öppna upp igen. Nu gjorde vi inte så. Och då blev det ju det här hattandet fram och tillbaka. Som ingen vet ju någonting nu. Vi har ingen kontroll på smittan. Trots att Anders Tegnell säger att det är ingen fara, så händer det i alla fall igen. Och det är ett jätteproblem. Vi trycker inga nya pengar, utan vi lånar pengar. Vi lånar på kort sikt mer pengar än vad regeringen gör. Men vi har också en plan för hur de ska betalas tillbaka. Alltså, för att Sverige har... Vår skuldkvot är ju förhållandevis låg jämfört med andra länder. Det vill säga att vi kan... Jag vet inte, det får man väl ändå kanske ge din finansminister då en del. För hon har ändå sagt det här. Nu ska vi spara massa pengar i ladorna, för vi behöver dem till sämre tider. Mm. Det har man ju i någon mening gjort. Det vill säga att jämfört med andra länder åtminstone, så har vi en mycket lägre statsskuld. Mm. Vi kan låna pengar utan att liksom riskera hela samhället. Vi kan låna väldigt mycket pengar. Det finns många ekonomer, även de mer framstående ekonomerna i Sverige, som menar att det som regeringen har gjort hittills är alldeles för lite. Alltså Lars Calmfors pratade om att dubbla statsskulden till exempel ganska tidigt i det här. Därför att vi har möjlighet att göra det, just för att vi ska kunna bromsa smittan och samtidigt garantera att företag inte dör, eller att hela samhället inte dör. Och det tror jag hade varit väldigt bra att göra. Men när det gäller vår satsning och de pengar vi lånar, vi betalar tillbaka dem snabbare än vad regeringen gör. Så att om du tittar på liksom den långtidsplanen, så är ju vår statsskuld lägre om 3-4 år än vad regeringen säger. För det håller jag med dig om. Man kan inte bara låna och sen, ja, det kan ju våra unga betala tillbaka. Det är oansvarigt. Mm. Men har man en plan för hur man ska komma tillbaka till, nu vet jag inte, det finns en massa ekonomiska termer. Det finns något som är kopplat till Maastricht här. En nivå som man ska komma tillbaka till i statsskulden. En skuldkvot. Och den har vi en plan för att komma tillbaka till, helt enkelt. Annars hade jag inte tyckt att det var så bra. Så vitt jag vet, så när Grekland ville låna mera pengar, så fick de ju låna mera pengar just för att de hade en plan för hur de skulle betala tillbaka det. Och jag tror att just hur man formulerar olika planer för tillbakabetalning, det är ju fint. Men sen får man ju också se, man kan lära av historien. Man kan se hur det har gått tidigare. Och de länderna som jag känner till som har gjort just det här, man har toklånat pengar, det har aldrig blivit speciellt bra i alla fall. Så kan man väl säga. Och att jag tror att när man pratar om ansvar, då tycker jag att just ansvar för kommande generationer är en av de viktigaste sakerna. Och jag tycker, och det är ganska bra att det spelas in, för någonstans så kommer ju historien tillrättavisa. Och kommer visa, och jag tror att det är en ganska tråkig tillrättavisning om vi fortsätter på det här sättet. För det vi manar ekonomin till, det är att gå in i en deflation och en depression. Och när det händer, fattigdom, när människor inte längre har pengar, det är smärtsamt. Och det är där man hamnar när man missköter ekonomin. Och det är precis det som vi håller på att göra. Även om man då kan skylla på. Men man agerar med den här covid-smittan på ett sätt som är ansvarslöst och dumt. Ja, jag kan nu vara överens om en sak. Att man ska inte låna pengar i fel syfte. Så ska du låna pengar, så ska du investera dem. Så att man kan få mer pengar. Ja, men här har du jag håller med om det. Alltså, här lutar jag åt Jan Emanuels håll i den här frågan. Att jag är fiskalt ganska konservativ general liksom, med hur man bör belåna sig etc. Jag tror ju verkligen att produktion är viktig. Vi har en parallell diskussion. Om vi lämnar covid-situationen specifikt för ett ögonblick. Så det är så att en stor del av Sveriges kommuner, de lånar pengar från ett bolag som heter Kommuninvest,
och de fixar i sin tur då stålar på den internationella marknaden. De här kommunerna som lånar pengar, den viktade snittsiffran där är ju gällande att ungefär 20% av alla de pengar som kommunerna lånar av Kommuninvest går inte till investeringar, vilket är syftet för att de ska kunna betala tillbaka de här pengarna, utan de går till drift av kommunernas kärnverksamhet. Och då rör du dig, om du extrapolerar det här till ett privatekonomiskt plan, då är du killen som tar sms-lån på krogen. Då har du stålat ett kort tag. Så att jag är ute efter här, jag uppfattar ju att om vi vill ha ett bra land, oavsett hur målen ser ut, vilken typ av organiserad stat man vill ha, så måste vi vara produktiva så att vi genererar ekonomiskt välstånd först, för det är fundamentet. Och jag tror att företagen är det som står för den största värdeproduktionen. Så att om vi inte har livskraftiga och växande företag som skapar arbetstillfällen, som skapar nya spännande produkter och tjänster och den typen av grejer, då spelar alla de andra sakerna vi har pratat om ikväll ingen roll. För då finns det ingen stålar för att göra någonting alls. Och just nu agerar vi med öppna ögon på ett sätt som slår mot våra företag. Och vi tror att vi kommer kunna låna pengar för att sen liksom att de i sin tur ska få de lånade pengarna. Så att de ska kunna överleva på de lånade pengarna som inte bara kommer för sent. Utan heller inte kommer kunna klara av att rädda företagen. Så det enda vi kan göra, det är faktiskt att öppna upp. Och då menar du på riktigt att man ska öppna upp nu när covid-smittan inte stoppar den? Vi ska skydda de som är riskgrupper och vi behöver öppna upp samhället mer. Jag tänker, Jan Emanuel, att du kanske håller med mig om det här. Jag tänker ställa en fråga till Jimmy nu. Jag får ofta frågan från politiker på kommunal nivå så här ute och föreläser. Vad kan vi politiker göra för att hjälpa er företagare? Och då brukar jag alltid säga så här att håll er ur vägen är nog det bästa. De vill alltid komma med lite pengar eller någon så här töntig summa också. Så här, med en jättestor check på 50 000 för att vi stöttar. Liksom. Ja, men toppen. Det var en halvtidslön för en person som klirrade in där. Min uppfattning är att i synnerhet i gräsrotsegmentet bland småföretagare som jag själv så är det mycket mer lättnader i form av att förenklade regelverk. Att inte ha så besvärliga anställningslagar till exempel som skulle kunna göra en stor skillnad. Och där får du flika in om du har någonting emot det, men jag vill först höra vad Jimmy Åkesson tycker om det jag precis sa. Ja, men alltså, generellt har du helt rätt. Jag köper det, hela det paketet egentligen. Sen det är också något som alla har lovat att ja, men vi ska titta på regelförenklingar här. Och så lovar man det. Och så blir det inte så mycket, för det är inte så enkelt att förenkla alla gånger. För att det är så mycket byråkrati någonstans så att det är svårt. Men jag håller med, alltså, jag är ju själv från en familj med små och medelstora företagare. Och har väldigt bra förståelse för liksom, förutsättningarna. Både när det gäller då, det lilla företaget som ska anställa. Det är en jätteinvestering att anställa ytterligare en person. Mm. Gör du fel, ja, då har du en lagstiftning som innebär att du kanske inte kan göra det av med den här personen som har en felrekrytering till exempel. Det är ett jätteproblem för många små företag idag. Man betalar ganska saftiga avgifter för att anställa idag. Tack, jag är bekant med det. Jo, jag anar det. Vi har ganska många idéer kring det här, både när det gäller avgiftssidan, när det gäller liksom förenklingar, när det gäller det som debatteras nu då, LAS, hur man kan förändra LAS för att framförallt göra det bättre för de mindre företagen. Så det tror jag är helt rätt. Vad tycker du, Jan Emanuel? För du är ju någon slags lite bizarr hybrid här av vän och fiende. Jag menar, du förstår uppenbarligen entreprenörskapets villkor. Samtidigt så är det i alla fall delar av ditt parti är ju så här väldigt, väldigt, vad ska man säga, försiktiga vad det gäller att förenkla arbetsrätten till exempel. I början av covid, jag tar det här som ett exempel på mitt förhållningssätt, då sa man ju att så här ska vi göra för att kunna komma ut med bidrag till er senare. Vi startade en Facebook-sida som heter Låt oss vara. Tanken med den var att ge oss ingenting, men ta heller ingenting.
Låt oss, när jag säljer en pizza, låt mig behålla hela pengen under den här perioden. För att de som vi verkligen behöver hjälpa, minsta företagen, de som helt missar de här bidragen, för de går ju till de stora företagen som har några som kan ansöka om de här bidragen. Pizzeriagubben, han kommer inte klara av att söka det här. Mm. Det hade varit den absolut bästa av lösningar. Låt de här personerna behålla sina egna pengar under den här perioden. Det hade räddat jättemånga av de här små företagen som nu håller på att ramla om kull. De små företagen står för 60% eller nästan 60% av den svenska bruttonationalprodukten. Den delen som kommer från... Vad menar du med små företag? Vad så vi är överens om definitionen? Vad är ett litet företag? Det finns en specifik definition. Jag vet, det är ett antal anställda personer som man räknar. Jag tror att brytpunkten kan vara vid 20. 20-25 år. Okej, men då är det... Och jag menar, du pratar den här typen av entreprenörskap som jag verkligen går igång på. Alltså det lokala, lilla entreprenörskapet. En snubbe liksom i en stadsdel som har den godaste maten dit alla går. För de vet att han är så jäkla bra. Någon som liksom fixar ett gym för små barn som är jäkligt välskött och som är kul och innovativt. Den typen av grejer. Små företag, folk som jobbar ganska hårt. Och de producerar mycket, mycket värde. Mycket, mycket värde. För de är inte så mycket värde per företag. Men i kraft av att det är så många. Det här är det civilsamhälle som jag älskar. Som jag tycker, så jag vill stå med dem. Och jag vill företräda deras intressen. Det som blir lite tossigt med statens syn på företagare. Det visar sig ju i sin hårdhet nu när det är en jobbig period. Med utgångspunkten just där som vi pratade om i Låt oss vara. Där resonerar ju staten så att okej, vi fortsätter ta era pengar. De pengarna som ni behöver exakt just nu. Sen behåller vi dem i några månader så ni inte har några alls. Och sen ska vi vara de som bedömer vilka som vi ska ge pengar i bidrag. Ja. Alltså jag kan ju säga att nej, tjänstemannen, det är inte alls du som vet när han behöver ha tillbaka och vilka som ska ha de här pengarna. Utan det är ju de företagen som just nu är livskraftiga som behöver ha pengarna kvar. Det hade varit att hjälpa på riktigt. För att tro att det finns en stat där uppe någonstans som vet hur företagen slipstenar egentligen ska dras. Och den här entreprenören, han är mest lite grann i vägen. Mm. Det är ett lite farligt sätt att se på företagande. Det var ta mig fan det vackraste jag har hört på hela kvällen. Det känns som att vi är överens i en bas här i alla fall som handlar om att vi måste hitta ett sätt så att vi kan vara produktiva och bli lönsamma igen så att vi genererar kapital för att de här sakerna som vi sen sitter och träter om, dimensioneringen av olika typer av välfärdssystem och annat, kan finansieras. Då kan man ha den diskussionen, men om vi inte har basen, då sitter vi med en tom skattkista och diskuterar vilken färg kudden på allsmäktig gudfaders högra sida ska ha, det jag hade tänkt sätta mig inom kort. Vi är nästan framme vid slutet på det här. Jag vill ställa samma fråga till er båda två som en slags slutplädering då, eftersom vi har dryftat en mängd olika problem. Kan ni sammanfatta en konstruktiv framtidsvision? Vad ser ni att Sverige kan vara när vi har börjat åtgärda de här problemen om x antal år? Och Jimmy? Vad, alltså kvantitativt eller vill du... Nej, jag är nog ute efter en poetisk målande beskrivning av liksom en visionsdriven bild. Ja, men alltså jag vill ju att vi ska bygga liksom ett familjärt samhälle. Och jag tror att det går att göra det. Vi behöver bli mer familjära, vi behöver vara mer... mindre polariserad och mer överens, mer sträva åt samma håll. Och jag tror det går att göra det, trots allt som har skett, om vi vill det. Man kan faktiskt komma ganska långt med politisk vilja. Det vill säga, kanske inte så att man kan tjäna, man kan inte tillverka pengar genom politisk vilja. Ja, det kan man, det blir inte så bra. Det blir hyperinflation. Du har rätt i det. Men däremot så tror jag att man kan, om politiken sänder rätt signaler till samhället så kan man komma väldigt långt bara på det. Och där menar jag att politiken i Sverige har hamnat väldigt snett. Så att mer rätt signaler, vi kan väl sluta där vi började då, gör din plikt, kräv din rätt. Det är väl alldeles utmärkt liksom, utgångspunkt för ett sådant samhälle som kan växa fram.
med den betoningen då. Med korrekt, med en jämn betoning mellan de två delarna då. Ja. Vad säger du, Jan Emanuel? Jag ser samhällsvisionen i det trygga samhället. Där man inte är rädd för att bli sjuk. Man är inte rädd för, man är rädd för att bli arbetslös, självklart. Men man vet att man faller inte rakt igenom de sociala skyddsnäten. Man är inte, absolut inte rädd när man går ut på gator och torg. Jag vill skapa det samhället där medborgaren kan få uppleva sina bästa stunders längtan. Där medborgaren vågar satsa just på grund av samhällets trygghet. Det är min, och jag skulle nog säga att det också kan vara definitionen för den klassiska socialdemokratin. Med de orden så tänker jag att vi rundar av det här samtalet om Sverige för ikväll. Tack så hemskt mycket till er båda två. Tack själv för att ni kom hit. Och till er som tittar där hemma så vill jag tacka för alla som har deltagit i chatten. Vi har tyvärr inte haft resurserna att följa upp med chattfrågor. Jag kommer att hoppa in där lite grann i efterhand och se om det finns någonting och försöka svara på det. Men till er som sitter där hemma och tittar så hoppas jag att jag får se er igen i ett nytt avsnitt av Session med Henrik framöver. Men för ikväll så tackar jag partiledare Jimmy Åkesson och entreprenörs, vad ska man säga, oppositionspolitikerna inom Socialdemokraterna, Jan Emanuel. Tack ska ni ha. Tack.